Hej och välkommen till TV Vision Sverige. Ännu en kväll med intressanta gäster, med intressanta och roliga samtal och framför allt en kväll där vi än en gång får lyfta fram den vi gillar bäst, nämligen Jesus. Det här är ju en kristen kanal och vi försöker så gott vi kan berätta om hur Jesus har berört våra liv, hur liv har blivit förvandlade, och ut över världen så händer det underbara, enorma, fantastiska saker när man kommer i kontakt med den enda som egentligen som kan förvandla liv på riktigt, på djupet. Så välkommen till den här kvällen. Vi har tre härliga gäster till den här kvällen, och det är lite, förra gången jag var här så var det ju lite finsk afton. Vi hade lite syskon med oss som kom från Finland från början. Och idag är det lite i norska flaggan som vajas. Vi har två gäster med oss som har kommit från Norge från början och flyttat till Sverige. Och som har en härlig berättelse om hur det har gått till och varför de kom hit. Och varför flyttar man hit när man bor i oljelandet Norge. Och sen så avslutar vi kvällen med Stojan Gajici som ska få, vi ska prata lite grann. Han har ju mycket erfarenhet av att känna att Herren i många, många år, och jag ska pumpa honom lite grann med lite intressanta frågor. Och han brukar själv ha spännande grejer att ta upp. Så välkommen till den här kvällen, sätt dig i soffan, gör i ordning en kopp te och bara njut. Vi kommer att be såklart också, som vi alltid gör här på kvällarna, för dig, för dina behov och överhuvudtaget koppla ihop med det som Guds ande vill göra den här kvällen. Och han har inte tid och rum att ta hänsyn till, så han kommer att kunna beröra oss här och dig där hemma. Jag tänkte börja också med att läsa ett, kanske två bibelord till och med. Temat lite grann som jag tänker för den här kvällen är Guds trofasthet. Guds trofasthet är ju inte någonting som han bara har bestämt sig för, utan trofasthet är en del av Guds natur. Allt som vi kan lita på går tillbaks till Guds natur, alltså vem han är, hans väsen, hans innersta väsen. Vem är Gud? När vi kommer på vem Gud är, då vet vi också hur vi, vad vi kan förvänta oss av honom. För han är densamma igår, idag och i all evighet. Så här står det i första Timoteusbrevet 2:13. Är vi trolösa, förblir han trofast. För han kan inte förneka sig själv. Man, ju längre man vandrar med Gud. I början kan man vara väldigt så här entusiastisk, tänka så här, nu ska jag minsann ge tillbaka så här. Man har blivit liksom berörd av honom, man har förstått att han älskar en och hela livet känns liksom förvandlat, så tänker man nu ska jag vara trofast tillbaks. Och det är ju bra om man är det. Men så misslyckas man. Och då märker man att det här förbundet mellan mig och Gud, det är mest av allt beroende av honom. Så när jag misslyckas så betyder det inte att Gud misslyckas. När min kärlek inte når hela vägen, så når hans kärlek hela vägen. Och han förändras inte. Så att vi är i ett så tryggt förbund. Och jag hoppas att det är det lite grann som ska komma fram här ikväll under de här samtalen. Hur Gud faktiskt på riktigt är trofast genom vandringen vi gör med honom i livet. Och därmed tänkte jag kasta mig in i ditt liv, Stig. Steve Engelbretsen, välkommen hit. Tack så mycket, Lasse. Kul att ha dig här. Jag känner ju dig. Så att det, men jag känner inte till allt om dig. Det är ju bara Herren. Men jag vet att Gud har verkligen gjort mycket i ditt liv, och du var ju inte på topp när han klev in i ditt liv, och han fick väl tjata lite grann också. Berätta, hur blev du frälst? Ja, jag ska försöka korta ner det lite, men jag var
25 år, skulle fylla 26. Jag blev frälst 30 maj 1999 i Stavanger i Norge. Och innan dess så, ja, jag brukar säga så här, jag var väl en misslyckad kriminell, om man kan kalla det. Drogerna, allt förutom heroin, var väl det som hade kontroll på mig. Och jag ville bli som mina kompisar som bara kunde gå bort och smälla någon på käften liksom. Men det fick jag aldrig till. Jag fick inte till att göra det liksom. Jag fick inte till att skada andra människor på det sättet. Så och jag tänkte väl att jag var väl en börda för samhället och min familj och mina vänner även. Så jag tror det var sommaren. Nej, det var väl våren 98 när min styvfarsa tog livet av sig. Han var en av de finaste människorna jag någonsin har träffat, och jag såg upp till honom som en man liksom. Och jag ville ju gärna öppna upp mig för honom, men jag fick aldrig till det liksom, för jag skämde så mycket. Mm. Så när han tog livet av sig, då rasade min värld ännu mer liksom, och då blev det så här att om han som var så värdefull kunde ta sitt liv och jag inte alls är värdefull, varför är jag här då liksom? Men jag hade så mycket dödsångest, så jag tänkte jag måste sätta ett datum och så får jag jobba med dödsångesten tills jag kommer över den. Och kan ta ditt liv? Ja. Som tur var så hade jag dödsångest. Så, så jag satte datum 2 juni 99. Ungefär ett halvår innan dess, jag jobbade på en krog. Jag var dörrvakt och manager på den här krogen. Och ja, ett halvår ungefär innan jag blev kristen så kom den en kristen kille in. Jag skulle egentligen leta efter sitt ex som hade på något sätt hoppat tillbaka till världen liksom. Och festade mycket och han ville bara se till att hon mådde bra. Så går han in på krogen och så liksom, hon var inte där. Jag var där bakom baren. Så i det han skulle ta i utgångsdörren så hör han hur Gud säger till honom: vänd på dig. Vad ser du? Och så berättar han att då löser jag upp liksom. Och så frågade Gud, kan du... Ja, jag blir lite känslig av det här. Så frågade Gud honom, kan du stanna här? För han behöver mig. Och han började liksom, ja fast det här är ju en krog Gud. Alltså jag är kristen, det här är fel. Och så säger Gud så här, men jag har redan frågat två. De sa nej. Och så visade Gud honom hur mycket han älskade mig. Och då smältade, han bara smälte Robert som han hette då. Så han sa okej. Och ja, han var där i 5 månader. Han fick instruktioner från Gud liksom. Du ska inte säga till Stig att du är kristen. För han gillar inte kristna. Du ska inte tjata på honom. Du ska bara visa honom vem jag är. Så han började komma där på kvällarna och var där? Ja, han var nästan. Alltså vi hade ju en café på dagtid. Så han kom ju dit på dagarna också. Mm. Efter jobbet och skolan. Och då kom han in och du vet, från den världen som jag kom ifrån så tänkte jag liksom, vad är han ute efter? I den världen jag kommer ifrån så finns det ingen som ger gratis tjänster liksom. Mm. Så när han sa liksom, ja vill du ha skjuts hem eller när vi är färdig på jobbet ska jag skjutsa hem dig? Varför då? Du vet jag. Nej, litar inte på någon. Men efter ett par månader så tyckte jag faktiskt att han var en riktigt fin kille liksom. Och så tappade han någonting på golvet en dag. Och så började han sig ner för att hämta upp det. Och ut av hans t-shirt så ramlade det största korset jag någonsin hade sett, du vet. Och jag fick ju så här bland... Hip-hop-kristen. Vad sa du? Hip-hoppar. Ja. Nej, men alltså, jag tänkte ingen går med sådana där stora kors som man inte verkligen tror. Liksom. Uh-huh. Så jag fick ju blandade känslor. Ska jag slå honom? Eller nej, han är ju jättetrevlig. Vad gör jag liksom? Jag tänkte, jag kan fråga honom så. Är du kristen eller? Ja, säger han. Än du då? Än du då Stig, är du kristen? Och då gick ju min hjärna på turbo. Så tänkte jag, om jag säger nej så kommer han försöka frälsa mig. För det hade jag ju upplevt förut. Ett par gånger. Men om jag säger ja, så låter han mig vara. Så jag bara, ja. Ja men självklart är jag kristen, säger jag liksom. Så säger han så här,
Visst är det underbart att veta att Gud har en fullkomlig plan för ditt liv? Ja. Just det. Jag tänkte, vart är den där fullkomliga planen? Nej, va? Du vet. Men han, då sa Gud till honom, nu har du honom på kroken. Nu ska du behandla honom som det han säger han är. Nu ska du behandla honom som en kristen. Bjud med honom på bönemöten. Bjud med honom på möten, du vet. För han är, nu har han sagt att han är kristen. Liksom. Så och, det du tänkte du kommer undan, det blev tvärtom. Det blev motsatsen. Ja. Så jag fick ju lära mig att be. Och han, jag kommer ihåg att han bad för mig en gång utanför krogen. En söndag eftermiddag. Vi hade en bio direkt bredvid krogen. Och det jag inte visste var att de hade en eftermiddagsfilm där liksom. Och så frågade han mig om man kunde be för mig. Hur mår du liksom? Jag är lite ont i ryggen liksom. Ja, för jag ber för dig. Va? Så jag, men du är ju kristen Stig, så du är van med det. Ja, ja. Så ska vi be här inne i krogen eller ska vi gå utanför? Ja, vi går utanför. Så när han ber för mig så känner jag Guds frid liksom. Jag visste ju inte vad det var då. Men det var jättehärligt, för det var kaos på min insida liksom. Mm. Frid är verkligen något som man inte vet vad det är för när man möter Guds frid. Nej, alltså du vet, när man kommer från den... Alltså, det är en annan typ. Ja, det kan man tycka. Men när man kommer, jag vet inte, alltså, men, i alla fall, jag kan ju bara prata om mig själv, men med min bakgrund så var det ju bara oro och krig på insidan liksom. Och precis när han bad för mig så går ju de här biodörrarna öppnas liksom, och där kom ju säkert 100 stycken som visste vem jag var liksom. Vad gör du Stig? Vad håller du på med? Tyst, gå härifrån. Åh, skönt. Åh, jätteskönt. Så vad gör du Stig? Ingenting, gå härifrån. Du vet, jag brydde mig inte liksom. För det var så fantastiskt härligt. Wow. Och tre, fyra månader efter det så... jag hade tagit någon drog som inte var bra. Och jag... blev otroligt hög och landade inte på 5-6 dagar och trodde att jag skulle bli knäpp. Och då ringde jag Robert liksom. Och då klockan var 00:30 på natten. Och de satt hemma hos honom, ett gäng med människor, och bad för mig utan att jag visste om det. Och så ringde jag honom och säger, jag mår absolut inget bra, kan du komma liksom? Absolut. Du vet, det var aldrig en fråga liksom. Mm. Han verkligen lade ner sitt liv. Och då för första gången så fick jag dela med mig till någon hur jag egentligen mådde liksom. För man ska inte vara svag, du vet. Inte i den världen liksom. Så var det väl kanske inte mer än 2 veckor efter det så bjöd han med mig på ett möte. Och då var det en tjej som jag tyckte var rätt så vacker. Som hade blivit kristen. Det störde mig lite. Men hon ville att jag skulle komma och se på när hon skulle döpa sig. Och då tänkte jag, ja, men då, det kan jag göra. Så får jag kanske lite chans där. Så jag kom på det mötet. Och på det mötet så mötte Gud mig. Något så vansinnigt alltså. Vad betyder det? Alltså hur? Alltså jag satt i... Vi säger ju ofta det här, vi mötte Gud, men vad är det egentligen? Nej, men det är väl egentligen, alltså för mig så var det att Gud öppnade mina ögon ordentligt. Ja, ja. Alltså, Bibeln säger någonting om att innan vi har förstått eller fått en uppenbaring om vem Gud är, så ligger det fortfarande ett slags skynke över våra ögon. Liksom, en duk, man ser inte klart. Den här världen täcker över det på något sätt, va? Men när Jesus kommer in så tas skynket bort. Och plötsligt så bara förstår man. Och man vet liksom att men Jesus, han finns. Gud finns. Och jag fick en upplevelse där Gud tog mig till himlen. Och jag bara visste allt på en gång. Jag visste att Jesus hade dött för mig på korset. Jag visste att Gud var fullkomlig kärlek. Jag visste att Jesus hade betalat priset för alla mina synder. Och jag visste också att jag inte hade tagit emot det. Så, och så säger Gud, eller något som jag upptäckte sen var den helige ande liksom. Så säger han, nu ska jag visa dig vart du är på väg på grund av den du har blivit. Och helt plötsligt så
var jag någonstans där Gud inte fanns. Så ena sekunden så hade jag varit liksom i Guds fullkomliga närvaro. Med hans fullkomliga kärlek. Och det var så fantastiskt. Och sen plötsligt så var jag någonstans där jag visste att det här är inte Guds fel. Mm. Gud har inte skickat mig hit, jag har valt det här själv. Och jag kommer aldrig mer få smaka på den kärleken som han har för mig. Då fick jag ångest, kan jag säga. Jag trodde att jag skulle bli bärande för alltid liksom. Och det enda jag kunde göra var att ropa liksom, hjälp mig Gud, hjälp mig. Helt plötsligt var jag uppe i kyrkosalen igen liksom. Och Robert satt, inte bredvid mig här, men nästa. Och jag kommer ihåg att jag lutade mig över honom och jag tror jag nästan bröt sönder nyckelbenet på honom. För jag klämde så hårt jag kunde och bara, hjälp mig! Du vet, det var så ångest alltså. Och så ser han på mig och säger, jag kan inte. Och jag bara, och så började det en kamp. För att jag följde djävulen liksom. Jag gjorde faktiskt det. Inte att jag visste om det. Men det kanske blev tydligt där då. Verkligen. Ja. Det var mörker och ljus. Va? Det fanns liksom ingenting annat. Och Jesus kom bara och sa, vill du följa mig? Så ska jag visa dig vem jag har skapat dig att vara. Den du har blivit är inte dig. Jag har något bättre för dig. Men jag tänkte liksom, jag kommer inte klara av att sluta med droger. Jag kommer inte klara av att liksom leva ett perfekt liv som man borde göra. Och det är det jag tror väldigt många tror, att man behöver bete sig på ett visst sätt för att Gud ska ta emot oss. Va? Mm. Och det var jag också. Jag trodde verkligen det. Och tack och lov så var det inte så. För han kommer oss och möter oss när vi är minst värdiga. Här har vi en riktig cliffhanger. Ja. Där sitter han, Stig. Och darrar som gelé i kyrkbänken. Striden är mellan ljus och mörker i dig. Och vi ska ta en liten paus. Så får vi höra fortsättningen sen på den här härliga, spännande berättelsen. Som är sann. Som är berättelsen i Stigs liv. Men vi lyssnar på lite musik här emellan. Och så kommer vi tillbaks. Ja, ni kanske kände igen mannen som sjöng där. Det är ju Sting Engelbretsen som är med mig här i studion. Tack för att du är här och delar från ditt liv. Tack själv, Lasse. Vi blir rörda båda två. Vi är mitt i en cliffhanger här. Jag ska bara berätta att om du tycker att sånt här är viktigt, att vittnesbördet går ut i Stockholm och Sverige, så var med och stöd den här kanalen. Gör som Magdalena Sentes, Ove Håkansson och Britt-Marie Sandberg redan har gjort. Var med och stöd TV Vision Sverige. Den här stationen har och ska fortsättningsvis pumpa ut evangelium. De goda, glada nyheterna om Jesus. Om att varje människa är älskad och att Gud söker kontakt och söker gemenskap med var och en av dem. Så var med. Och det kan löna sig extra bra den här, just det här tillfället. Ska jag se. Är du med på 500 kronor så får du en andaktsbok. 5000 kronor så får du en bibel. Och 10 000 kronor så är en Apple TV din. Förutom att du är med. Jag tror inte att det är det som kanske får dig att göra det, men det kan ju vara en bonus i varje fall. Så, Stig, spännande. Du är mitt i kyrkan, darrar som ett asplöv. Ja. Striden är igång. Jag känner igen det lite grann från mitt eget liv. Ja. Striden om livet är igång. Det är svart och vitt och det är kaos. Ja. Eller? Ja. Vad händer sen då? Nej, alltså, vet, på något sätt i den där settingen så har det fortfarande inte djävulen blivit en verklighet för mig liksom. Jag förstod plötsligt att ja, men Jesus finns, Gud älskar mig, Jesus har dött för mig. Men jag tänkte liksom att det var så mycket jag var tvungen att ge upp. Och jag visste att jag hade försökt ta pauser från drogerna förut. Och det hade inte funkat liksom. Så jag kommer ihåg att jag sa till Jesus, men drogerna Jesus, jag får inte till det liksom. Så säger han, tänk inte på det. Låt mig ta hand om det. Följ du mig, säger han.
Och du vet, det var liksom... Nej, säger han? Vad menar du med det? Nej, alltså jag upplevde faktiskt en... Så är det ju inte nu längre. För då upplevde jag faktiskt som en röst på min insida. Som talade väldigt, väldigt tydligt. Mm. Numera när jag hör honom så är det mer som ett intryck eller en... Några bilder eller... Eller ibland så upplever jag hur han liksom bara tittar på mig. Och så förstår jag vad han menar. Det var som när mormor och morfar, de var ju tillsammans i över 60 år. Mormor behövde bara titta på morfar så fattade ju han vad hon menade. Liksom. Mm. Lite bra så. Exempel. Ja. Okej, men där så säger han... Där så säger han liksom, tänk inte på drogerna Stig. Låt mig ta hand om det. Vill du följa mig? Och då vet jag, tänkte, nej det kommer aldrig gå liksom. Och så hörde jag plötsligt en annan röst. Och den kom, det kom några tankar som var helt totalt ologiska. Liksom. Tanken var så här, men jag behöver ju inte bli en kristen. De här är ju kristna som är här, de är ju jättesnälla. De kanske låter mig ta hand om mig här liksom. Sen så hörde jag en, alltså Jesus igen, så säger han, kolla bak dig, vad ser du? Så jag tittade bak mig och jag såg utgångsdörren och jag visste om jag gick ut den dörren så kunde vad som helst hända. Jag kunde bli knivskuren, jag kunde bli skjuten, jag kunde bli överkörd av en bil. Och då kom jag hamna där vart Gud inte är, va? Så jag tänkte, jag kan aldrig lämna det här stället liksom. Jag måste bli en kristen. Jag kan inte gå ut utan att ha blivit en kristen. Alltså vi är fortfarande i den här kvällen. Ja, det här var... Okej, okej. Ja. Det var liksom min upplevelse i kyrkobänken där. Ja. Och så kommer den här rösten. Ja, men du behöver ju inte bli kristen. Liksom. Du kan ju säkert bo här. Och så kan du förklara problemet för pastorerna och sådär. De kan ju gå på SOS för dig, va? Så de, socialen förstår ju det. Liksom. Du behöver inte bli en kristen. Och det var bara så bizarrt. Den tankegången där liksom. Att jag bara, vart kom det ifrån? Och så kom jag ihåg, jag ställde en fråga, vem är du? Och här plötsligt så bara förstod jag liksom. Jag kände igen rösten. Och jag förstod att den rösten, det sättet att tänka på, var djävulen. För det var den rösten jag hade lyssnat till varenda gång jag hade tagit någon dålig beslut. Va? Liksom skit i dem. Kör över dem, stjäl de pengarna, stjäl den där grejen, hota den där snubben, du vet. Alltså, och jag bara, kära någon, djävulen finns också. Oh, då tänkte jag, nu jag har levt för honom liksom. Alltså, och så ser jag plötsligt mitt liv som går framför mina ögon. Alla beslut jag tagit. Inte genom mina egna ögon, för att... Vi kan ofta bli självrättfärdiga, du vet. Ja. Ja, men jag gjorde det för att han gjorde så. Mm. Så det var hans fel. Mm. Att jag gjorde så här. Vi är mästare på det. Ja. Man lurar sig själv på något sätt. Men jag såg det genom Guds ögon. Och jag blev så ledsen. Mm. Jag fick en sån sorg. Alltså jag bara liksom, jag har verkligen följt djävulen. Jag har verkligen inte följt Gud. Liksom. Verkligen inte. Vilken nåd, alltså vilken varmhärtighet att få se den här brutalt sanna, sanningen som livet var. Men jag tror att jag behövde det, för att jag var så... Jag vet inte, men jag tänkt på det i efterhand. Liksom, om någon hade bett en frälsningsbön med mig så tror jag inte att det hade betytt någonting. Mm. Jag vet inte. Det kan man inte säga. Jag lägger inte locket på en frälsningsbön, för det kan vara en ingång. Va? Mm. Men när Robert skulle försöka göra det så säger han till Gud liksom, men alltså Stig är ju öppen som en ladedörr. Liksom. Jag kan ju bara liksom, han är ju så hungrig. Kan inte jag bara få be en frälsningsbön med honom? Och då svarade Gud honom och sa att du frälser ingen. Det är mina barn. Jag föder dem på ny. Du kan inte. Få honom på ett möte så tar jag hand om resten, sa han. Och då, okej. Och när jag då sitter där i bänkraden så... När jag förstår, djävulen finns här, jag har levt för honom. Jesus finns här, han vill att jag ska följa honom.
så blev det en sån här extrem dragkamp liksom. Jesus, jag förstod att jag måste följa Jesus. Det går inte. Jag kommer dö om inte. Och då kommer jag hamna där Gud inte är liksom. Så kom Jesus igen milt och bara, vill du följa mig? Jag bara, ja! Så hör jag djävulens sanna röst bak mig på något sätt. Svårt att förklara hur egentligen. Mm. Men han bara, nej! Det var liksom, det var djurisk var det. Och Jesus igen, vill du följa mig? Ja! Och djävulen igen, nej! Så frågar Jesus igen, vill du följa mig? Jag bara, ja! Så hör jag honom igen, så säger han, ditt hjärta har blivit för hårt. Du måste öppna ditt hjärta för mig. Och jag tänkte, hur gör man det? Du vet, i panik, i ångest. Jag vet inte vad som händer, men jag ser bara hur jag själv springer in på insidan av bröstkorgen. Bizarrt, men det var det som var. Och så ser jag att jag ställer mig upp framför en vägg som jag då förstod var hjärtats vägg. Och så börjar jag slå och sparka. Allt vad jag hade liksom. Och Jesus frågade igen, vill du följa mig? Och jag slog, ja! Och djävulen, nej! Vill du följa mig? Ja! Helt plötsligt lite hål. Och jag ropade ja. Och en sån flod. En sån flod av kärlek. Bara liksom. Flödar igenom mig alltså. Och han rensade mig. Han förlät mig. Och jag blev född på ny. Och jag visste att han älskar mig. Jag visste att jag var förlåten. Jag visste att jag var ren. Jag bara visste det. Alltså, ingen hade behövt säga till mig liksom att nej, men nu har du faktiskt blivit en kristen. Mm. Jag visste att Jesus är nu mitt liv. Och utan att jag egentligen visste vad halleluja betydde. Mm. Så reser jag mig upp och bara ropar halleluja. Bara för att det var det enda jag kunde göra. Liksom. Och så hela kyrkan bara, liksom, vad hände? Jag bara, och grät. Och grät. Och jag är ganska mycket känd för att gråta. För jag gråter mycket. Men jag gör det av tacksamhet liksom. Men där och då, hade du gråtit mycket innan det? Nej. Nej. Det var stopp. Det var fördämning som brast. Det var verkligen. Nej, det var helt fantastiskt. Och sen var du lycklig resten av livet och inga problem. Amen, och yes, så är det. Allt löser, Gud tog hand om allting. Nej. Nej. Sen var du född på nytt, som det står i Bibeln. Sen har du fått Guds ande i ditt liv och du fått en kontakt och en levande gemenskap med Gud. Mm. Förstod du allt eftersom, ja. Men det innebär ju inte att alla val som du har gjort innan, att alla konsekvenser är borta och de skador som du hade på insidan, vad liksom satt igång för process? Här var ju det liksom startpunkten för det här nya livet. Man har ju många berättat om just den här upplevelsen som kan vara väldigt känslosam eller inte ja, känslosam nej. Alls. Det här var ju jag liksom, ja. Det var min upplevelse. Precis. Nej, alltså något av det första Gud gjorde som jag upplevde att han gjorde, det var, jag hade ju sårat en hel massa människor. Jag hade aldrig liksom, jag hade inte slagit människor, för det fick jag inte helt till. Även om jag skulle önska att jag kunde få till det innan liksom, men jag hade ju hotat människor, jag hade lurat människor, jag hade behandlat människor väldigt, väldigt illa liksom. Och då fick jag en lista liksom. Av människor som, där Gud sa, jag vill att du ska gå tillbaka och be om förlåtelse för det här. Och det ena var att jag hade stulit säkert 80-90 tusen av min chef på krogen som jag jobbade på. För att jag tyckte jag förtjänade dem, du vet, självrättfärdigheten liksom. Du betalar så dåligt att, tack liksom. Och mina ex som jag också hade behandlat väldigt illa. Inte liksom, inte något fysiskt, jag hade ju inte hotat men... Jag hade liksom bara stuckit liksom. Liknande. Feg. Ja, mycket sådana där saker. Och sen var jag tvungen att lära mig leva igen liksom. Eller lära mig leva punkt. Jag hade väl egentligen inte levt innan. Men lära mig att hantera vardagen. Betala räkningar.
Det hade jag inte brytt mig så mycket om förut. Jag hade bara flyttat lite hit och dit. Och betala skulder. Det var ganska jobbigt. Men Gud tog hand om det på fantastiska sätt. Alltså. Mm. De där 80-90... Ja, jag tänkte just på det där. Du har ju berättat hur det var att gå till chefen där. Ja, det var ju lite jobbigt då. Jag ville ju ringa på en gång för att jag hade såna... Plötsligt så hade jag fått samvete igen. Det hade jag inte haft innan liksom. Mm. Innan så när någon anklagade mig för att liksom ha gjort något och jag hade gjort något så tog jag fram argheten och liksom bara, vem är du? Nej, förlåt att jag ens trodde att det var du vet. Ja. Och, men plötsligt så vaknade ju samvetet till liv igen och det var ju lite jobbigt. För det, varför mår jag dåligt när jag tänker på det? Vad är det här liksom? Och, så gick du till chefen? Ja, jag tänkte jag skulle göra det på en gång. För att jag ringer honom nu på en gång, tänker jag. När Gud sa till att jag vill att du ska gå till din chef och be om förlåtelse och erkänna. Men i det jag står med telefonen i handen så hör jag liksom hur den helige ande säger, du måste vänta. Jag måste jobba lite på honom först. Så ring när jag säger till. Okej. Okay. Så jag jobbade ju fortfarande på krogen där och... Det var lite jobbigt. Det var mycket svordomar. Och det, jag svor ju jättemycket när jag blev frälst. Men när jag blev frälst så tog Gud bort dem. Det var helt borta. Mm. Fick inte till och ville inte heller. Liksom. Så, men efter 3 veckor så säger Gud, nu kan du berätta för honom. Och då tänkte jag, hur ska jag göra det? Jag tänkte, jag måste bara lägga mig platt. Alltså. Vad han än vill göra, jag ska inte... stoppa honom från att göra det. Liksom. Mm. Så jag ringde honom. Jag kan vi ta ett möte? Ja, absolut. Kom ner bara. Liksom. Så kom jag dit. Och så såg jag. Liksom, vad är det för någonting? Hade de redan börjat tycka att du betedde dig annorlunda? Eller? Ja. Du vet, de gillade ju inte att jag blev kristen. Nej, de förstod att det hade blivit det. Ja. Jag var ju väldigt öppen. Alltså, jag kunde inte låta bli. För mig var Jesus livet plötsligt. Liksom. Mm. Och jag berättade för alla. Liksom. Och grät. Träffar liksom. Ja. Det är fantastiskt att möta Jesus. Förstör businessen där på krogen. Ja, nej, den, sen kom det ju massa kristna ungdomar också liksom ville dit och det blev jag fick ju säga till ett par stycken att vet du kan inte bete dig så här alltså. Nej. De kom in med biblar och i kostymer och liksom skulle vittna för människor. Och det här var ju hårdbarkade människor liksom. De bara, vem är du? Du vet. Och så kom de bort till baren och kan du säga till honom att gå ut, annars slår jag ner honom. Jag bara, du måste vara snälla. Men i alla fall så kom jag ner dit och så sa jag till min chef, för att han anklagade mig, jag tror det var 1 eller 2 månader innan jag blev kristen, att liksom, det saknas pengar, har du tagit dem? Och då hoppade jag ju nästan på honom och bara, vågar du? Nej, förlåt. Så sa jag till honom att kommer du ihåg de där pengarna? Ja. Det var jag. Han bara, va? Jag säger, vet du kan få göra vad du vill. Om du vill slå mig, jag kommer inte slå tillbaka. Om du vill anmäla mig, jag kommer stanna här tills polisen kommer. Det spelar ingen roll. Men det enda jag ber dig om, kan du förlåta mig? Liksom? Jag ska hitta ett sätt att betala tillbaka de där pengarna på. Men kan du snälla förlåta mig? Och han var ju muslim. Jag hade aldrig hört honom liksom prata väl om Jesus. Eller liksom, speciellt inte efter jag blev kristen. Liksom. Då reagerade han lite annorlunda, där kan jag säga. Men du vet, han var tyst i säkert en minut och så säger han bara, Jesus Christ. Så ger han mig en kram och så jag förlåter dig liksom. Och ja, då rann ju tårarna igen och så säger jag liksom, kan jag få betala tillbaka? Ja, sa han, det är lugnt, du kan få jobba av de där pengarna. Jag säger, nej, det känns inte rätt liksom, jag är färdig med det här livet liksom, jag vill jobba med någonting annat liksom. Men kan jag få betala av dem? Ja, nej, det, ja. Jo, men det är absolut. Och... För jag har en lång historia kort och så visade det sig att alla de där pengarna som jag hade stulit var svarta pengar. Så när jag frågade om han kunde gå till sin revisor för att få kvitton på hur mycket pengar som saknades så fanns det ju ingenting. Mm. Så han kunde inte göra annat än att liksom bara säga, vet du, glöm de där pengarna. Sting.
Jag tror jag betalade 1000 kronor av 80-90 tusen. Så det var ju fantastiskt. Men sen var det ju liksom det att jag visste inte vem jag var. Mm. Men då hade du en gemenskap, du hade en ny gemenskap, ja, med, i den här församlingen där. Ja. Med Robert, ja, och gänget. Och det, ja, var de du började hänga med och... Ja, både och. Alltså mina gamla kompisar, 6 stycken av dem blev också frälsta. Oj. Däribland var Stavangers farligaste man, min bästa kompis som var huvudleverantören av ecstasy till Norge. Ja, det var så... Ja, det var jätte... Vi var en jättekonstig skara människor. Du vet, vi låste aldrig dörren för det var ingen som vågade bryta sig in hos oss, liksom. Men varenda en av dem mötte Jesus, liksom. Och det var ju konstigt för kyrkan. Ja. För liksom, vad gör vi med de här? De är högljudda, vi kan inte säga till dem. Mm, du vet, så det blev konstigt. Men det blev liksom, inte bara blev det nya bekantskap, men också de gamla som... sen också fick ett eget nytt liv. Så det var helt underbart. Mm. Det var det. Ja. Och Gud börjar reda ut saker och ting i ditt liv. Och du började liksom fördjupas i Bibeln, gissar jag. Oh yes. Ja. Jag fattade inte det helt i början. Jag tror det gick 2 veckor innan jag började läsa Bibeln. Ja. För jag förstod inte att Guds ord är nu min mat, liksom. Jag behöver det. Min själ behöver det. Den helige ande behöver någonting att jobba med, liksom, på något sätt. Så jag, det gick väl 2 veckor och du vet, jag mådde sämre och sämre, liksom. Jag bara, har du lämnat mig nu, Jesus? Och så träffade jag på en ny tjejkompis då, som också var frälst. Och hon bara, hur är det? Jag vet inte, det känns inget bra, liksom. Och så säger hon, Jeremia, vad är det? Det här, för jag vet vilka tankar jag tänker om er. Det är fridens, framtid och hopp. Ja, framtid och hopp. Inte tankar om olycka. Och när hon talade ut det så var det som att det bara... Jag fick näring, va? Och så, vad är det? Vad är det? Det är Guds ord, Stig. Va? Hur får man det? Men det i Bibeln. Bibeln är full av det. Bibeln är Guds ord. Kan jag må bra av det, liksom? Ja, ja. Oh! Så jag åkte ju rakt och köpte en bibel, liksom, och läste sönder den. Jag tror jag läste den 5-6 gånger på ett halvår. Hela tiden. Varenda rast jag hade. Mm. Så bara äta, liksom. Och jag verkligen behövde det. Mm. Men sen blev det ju svårt, liksom. Det kristna livet. För att jag var inte som alla andra. Jag tog för mig, jag var högljudd och jag var entusiastisk när det kom till Jesus. Och han var mitt allt, liksom. Mm. Jag hade inte haft någonting innan och plötsligt så hade jag fått allt med honom. Så jag var, alltså, ja, det brände på min insida, kan jag säga. Mm. Och det var inte så jättelätt att... Nej, det vet ju du. Du vet ju hur jag var när jag kom till Sverige. Så det var, jag var inte enkel att ha med att göra. Men... Nej, men sakta men säkert så har ju Gud satt saker på plats, va? Ja. Vad har satt på plats? Vad tänker du, liksom, nu när liksom, åren går och vad framträder? Vem är Gud? Oh. Ja, det är så mycket. Men nummer 1 kan jag verkligen säga med handen på hjärta. Han är trogen. Ja. Han, även om jag liksom har tagit dumma beslut och... Han har alltid funnits där. Alltid hämtat mig tillbaka. Han har visat mig i sig. Du vet, bibelversen säger så här. Vi är dolda med Kristus i Gud. Du vet, om man inte vet vem man är. Vart hittar man sin identitet? I Kristus. För vi är formade i hans avbild. Vi kan inte hitta oss själva utan att lära känna honom. Mm. Och ju mer vi lär känna honom. Jo mer på något sätt blir vi den vi är. Va? Och för mig så är väl det något av det mest fantastiska. Att få upptäcka vem jag är. Och att få leva i det. Mm. Jag hade ingen aning förut, liksom. Identitetslös var jag. Jag vet inte hur du hade det. Men när jag blev frälst så
fick jag ju som nya ideal. Jag skulle bli verkligen en troshjälte. Ja. Jo. Jag satte upp så här affischer hemma med Reinhard Bonke. Ja, ja, ja. Och Peter Ljunggren. Men... Ja. Och så kör man det där racet ett tag. Ja. Och det funkar för man är ju liksom nyförälskad. Ja. Man har en liksom så här... Man bara kör liksom. Ja. Men efter ett tag så kommer ju livet i kappen. Så är det. Och man kanske får märka att det här kristna livet beror inte, alltså det, jag räcker kanske inte hela vägen eller jag kommer misslyckas i det här och så upp. Så träder något annat fram som är mer beroende av Gud. Ja. Jo men alltså du vet, jag såg ju också på Reinhard Bonke du vet och jag såg på Benny Hinn och jag, vet, jag bad för människor, jag kommer att putta dem. Om de inte ramlade själv så såg jag till att de ramlade liksom. Ja. Alltså jag vill ju, jag tror att mitt största problem var det att jag ville betyda någonting. Ja, precis. Jag ville bli någon. Ja. För det att jag visste fortfarande inte helt vem jag var i Gud. Va? Och han hade inte helt fått möjligheten att bekräfta mig så mycket. För jag sökte ju mycket med bekräftelse bland människor. Och det är ju ganska lätt. Så det var ju en av anledningarna till att jag kom till Sverige. Ja. Det ska du få berätta mer om, varför du åkte till Sverige och allt sånt där. Men vi tar ett litet break däremellan och lyssnar kanske på Stig Engelbretsson i pausen. Tillsammans med Arve Birkland som ni kommer få träffa senare. De är duktiga grabbar. Varsågoda. Ja, vi fortsätter den här fina kvällen. Du har precis hört Stig och Arve sjunga och spela. Och Stig sitter här och pratar med. Vi har fått höra hur... Stavangers mest kriminella dörrvakt. En av dem. Det var en sån bransch kan jag tänka mig. Där du var ensam kriminell. Nej, det kan man tryggt säga. Ja. Nej, men hur Gud träder in i ditt liv. Jag tänkte på, innan vi kommer till Sverige här nu. Ja. För att du kommer ju flytta, du flyttar till Sverige här snart i din berättelse. Och, men jag tänkte, din pappa var inte alltid bra mot dig. Nej. Din biologiska pappa. Sen hade du en styvfar som tvärtom var fin mot dig, om jag har förstått saken rätt. Ungefär så. Ja. Där någonting. Och sen så får man en himmelsk far. Ja. Hur blev det här liksom att sortera ut så här? Och kunde du relatera som en son, som ett barn till den himmelska far? För det är ju liksom egentligen en nyckel i det kristna livet. Där vi börjar prata om identitet, vem man är egentligen. Verkligen. Är man den som ska prestera och visa upp sig? Ja. Eller är man faktiskt godkänd och mottagen? Nej, alltså Gud för mig, han var ju lite farlig. Jag förstår ju nu liksom varför det blev som det blev. Men Gud var svårflörtad. Jesus däremot var helt underbar. Så jag förhöll mig till Jesus, va? Så var nästan så här, Jesus, kan inte du gå och prata med Gud? Jag tror inte ens jag sa far. Jag tror jag sa Gud. Jag tror jag sa fader. För det var enklare. Helt enkelt. Det är ju någonting som har kommit på plats medan jag har bott här i Sverige. Mm. För sen flyttade du till Sverige. Varför då? Nej, det var för att gå bibelskola. Helt enkelt. Alltså, jag var ganska trasig i själen. Eller ganska, jag var mycket trasig. Känslorna gick som värsta stormarna. Ena dagen så var det liksom halleluja, seger! Och sitter kanske nästa dag så var det bara jag är värdelös, det finns inget. Alltså ja. Plus allt jag hade varit igenom, allt jag hade upplevt och liksom allt som människor hade gjort mot mig, allt som jag hade gjort mot människor, det är klart det påverkade den liksom. Så var en trasig Stig som tog sitt pick och pack och kom till Sverige. Ja. Och sen kom jag åkte till Arkens bibelskola i Stockholm. Och Gud gjorde väldigt mycket där. Men sen tar det ju lite tid, tror jag, att upptäcka vad Gud gör ibland. Vad konkret, vad tyckte du att Gud gjorde? Vad har han gjort i ditt liv? Hur har det gått till den här utvecklingen? Den har gått långsamt, kan man säga. Han har tagit det steg för steg och jag har gärna velat att han skulle ta allt på en gång. Men jag har förstått liksom, Gud vill att vi ska hinna med.
i den här förvandlingen, om man kan kalla det det, från att vara den man tror man är till att bli den man egentligen är, så krävs det en vandring. Och det krävs en relation. Framför allt relation. Gud lärde mig, medan jag gick på bibelskolan, så hade jag fortfarande inte helt fattat det där konceptet med Gud som far och att han vill ha en relation på mig, med mig, och att av den anledning kom Jesus till jorden, va? För att sätta oss fri från syndens makt, för att föda oss på ny och för att ta oss hem tillbaks till fadern, liksom. Jag fattade inte det. Så det började med mig, så började Gud att ställa mig ganska enkla frågor. En av hans första frågor var: vad tycker du om mig? Och den var lite jobbig, liksom. Jag hade gått på bibelskolan i 3 år och trodde ju liksom att efter de 3 åren, precis som du, så skulle jag bli världsevangelist, liksom. Och det hände ju inte. Jag tror att Gud hade grävt ganska mycket i mitt liv och fått upp väldigt mycket skit, och det enda jag hade sett under många år var egentligen skit, liksom. Jag hade inte sett det här värdefulla som Gud egentligen hade grävt efter. Och så jag var ganska förkrossad, liksom. Och bara tänkte, jag är värdelös som kristen. Jag får inte till det här. För man tänker att man ska få till det kristna livet, liksom. Och man förstår ju inte att egentligen så är det en relation. Mm. Det är inte en prestation. Det är en relation. Och på väg hem från bibelskolan, helt på slutet av de här 3 åren, så hör jag den helige ande ställa mig en fråga. Och säger han: hur har du haft det idag? Och för mig så bara, det där är ingen relevant fråga. Jag fattar, va? Det är en löjlig fråga. Och så kom jag hem och så låg jag mig i sängen och tyckte synd om mig själv. Och det var ganska skönt på den tiden. Har du varit där? Jag är misslyckad. När så ligger jag i sängen där och så hör jag Gud, bara liksom ut från ingenting, så säger han så här: vad tycker du om mig? Jag tänkte, ja, det här kan jag. Jag har gått 3 år på bibelskola, jag kan allt. Jo, du är kungars kung, du är herrars herre, du är alfa och omega, du är han som var, han som är, han som kommer. Du är god, då går du då detsamma jag till evigt, typ. Du vet, och tänkte, nu blir Gud imponerad. Så säger han så här, att jag frågar inte vad du vet om mig. Vad tycker du om mig egentligen? Och det kom upp en mening som jag inte ens visste att jag egentligen tyckte om honom. På grund av min bild av tidigare auktoritära män i mitt liv, liksom. Så kom det upp en tanke som sa att du är ett stort ärsle. Och jag tänkte, om jag säger det här till Gud så dödar han mig. Så det var min tanke om Gud egentligen. Och han pushade på, du vet, säg det. Jag var, nej. Tills jag på något sätt kändes ut som att om jag inte säger det så dör jag. Och om jag säger det så dödar Gud mig. Vad är det heligaste? Jo, men då är det bättre att jag säger det så får Gud döda mig. Sådana här bizarra tankar om vem han är, liksom. Och till slut då, efter mycket om och men, så bara, nu kommer blixten, men jag säger det ändå. Jag tycker det är ett stort ärsle. Och så får jag en bild av Jesus på insidan, bara sån här, med ett leende. Och det förväntar inte jag mig, liksom. Bibeln säger så här att om man fortfarande förväntar sig straff så har man inte mognats i kärleken. Så och jag bara liksom, vad menar du med det här? Varför? Så säger han bara ganska enkelt, men jag har ju alltid vetat att du egentligen har tyckt så. Jag tycker det är så härligt att du äntligen sa det. För nu kan vi börja göra någonting åt det. Mm. Jag ska visa dig vem jag är. Och i det att du ser vem jag är kommer du hitta vem du är. Ska vi gå på en vandring, liksom? Så det här var väl 2009 och ja, det är 13 år sedan nu. Och sen har ju livet varit en vandring, liksom. Att lära känna honom. Att lära sig förstå ordet. Inte bara ordet, men hjärtat bak ordet, va? Mm. För jag tror att ordet är en sak,
Men om man inte förstår kärleken som ordet har blivit skrivet igenom. Eller anledningen till att ordet har blivit skriven. Som är Guds kärlek till människor. Då kan det oftast bli fel. Då kan man bli lite hård liksom. Och det har varit, så det har ju varit en, ja, både en tuff men en fantastisk resa liksom. Mm. Verkligen. Mm. Vi har fått se mer och mer av Stig. Ja. Riktiga jo. Stig tycker jag blommar fram mer och mer. Ja, mer och mer. Inte helt. Jag kan fortfarande liksom, jag kan fortfarande känna lite på olika osäkerheter och sådär. Men det som är fantastiskt är att det som Gud har gjort, jag ser mer av det än den som jag en gång var. Förstår du vad jag menar? Mm. Så det är ju helt, alltså jag trodde aldrig att jag någonsin skulle få bli den jag har blivit idag. Mm. Och så vet jag liksom att nej, men det finns mera där. Mm. Vandringen är inte slut, relationen är inte över liksom. Gud har mer. Mm. För han är mer. Och han är mer än nog. Mm. Så det är riktigt härligt. Man kan alltså säga att han är trofast. Ja, i den här vandringen. När vi, när vi tycker att nu borde vi ha nått fram, nu borde vi ha förstått mer, nu borde vi ha det ena och det andra. Mm. Så är det bättre att bara vara sann mot Gud, för att han är trofast. Mm. Och han, och han tålde. Alltså, jag trodde att Gud blev upprörd. Om jag till exempel sa att ja, men jag litar inte helt på dig liksom. Men det är inte så att han inte vet om det liksom. Han blev inte överraskad. Nej, det är inte så att liksom, Gud, jag vill bara säga, ja, vad vill du säga? Vill du prisa mig? Nej, jag vill bara säga att jag har lite svårt att lita på dig. Va? Vad säger du? Då blir jag ledsen. Alltså, det är ju inte hans reaktion överhuvudtaget. Han blir ju inte överraskad. Han bara, ja, jag vet. Ska vi jobba med det eller? Mm. Vill jag visa dig? Mm. Att jag är trofast. Vad tror du, vad tänker du att Vad har Gud här framöver för Stig Engelbretsen? Ja du, alltså jag har ju fått smaka lite på det. Kan jag säga, han har gett mig en profetisk gåva som jag tycker är helt underbar. Och den funkar inte när jag vill, som tur är. Den funkar när han vill att jag ska ge något. Och det är ju en profetisk gåva som verkligen är med att lyfta människor upp. Liksom. Mm. Tycker jag är helt underbart. Jag har lovsången. Det vet vi verkligen. Ja. Och för mig är det liksom, det är liv. Mm. Ja, alltså jag lever verkligen när jag får sjunga till honom. Och jag, ja. Ja, jag är tacksam för den. Men alltså jag, för mig är liksom det allra viktigaste inte vad jag ska göra för Gud, men att lära känna honom mer. Mm. Det är min största dröm. Det är det som verkligen drar i mitt hjärta. Att jag kan få lära känna honom mer. Och genom det så lär jag känna mig själv. Och för, det här kan vara lite kontroversiellt kanske, men jag tänker liksom, min kallelse är inte vad jag gör, men vem jag är. För när jag är den Gud har skapat mig att vara, då gör jag det jag har skapat att göra. Mm. Men om jag försöker göra någonting för att bli någonting, mm, det blir pannkaka det liksom. Och det har väl du också smakat. Ja, det är den där stor mängd. Stig, det går såklart att prata hur länge som helst. Ja. Vi gör ju ofta det. Om vad Jesus har gjort i våra liv. Ja. Vi blir båda uppmuntrade och jag hoppas att du där hemma blir uppmuntrad. Gud är på riktigt. Han kliver in i människors liv och ställer allt huller om buller till rätta med dem vi verkligen är. Ja. Han är inte rädd för att ta hand om dig heller. Du som sitter där och tänker att jag måste först, ska jag bli kristen så ska jag först ordna till mitt liv. Sen ska jag bli kristen. Nej, helt tvärtom. Du kommer som du är och inte alltid lätt, men underbar process sätter igång i ditt liv. Men framförallt så får du lära känna Jesus. Han som är kungars kung och han som har skapat dig, vet vem du är. Han som har de godaste tankarna om dig. Och ja, nu har du fått höra ett exempel på hur en människa får sitt liv förvandlat genom ett möte med Jesus.
Vi ska strax byta gäst här. Vi ska få träffa Arve Birkeland. Också en man som har berikat oss. Kommer från Norge han också. Och har också jättemycket spännande att berätta. Och till dess får du lyssna på lite musik. Varsågod. Yes, välkommen tillbaks. Du tittar på TV Vision Sverige. Vi har ett samtalsprogram här ikväll. Vi har tre olika gäster och om du har varit med oss så har du lyssnat på Stig Engelbretsen. Han har berättat så underbart och härligt om hur Gud grep in i hans liv på ett verkligen djupt och verkligt sätt. Och vårt tema här ikväll är att Gud är trofast till och med när vi inte är det. Vi kan ibland tänka att det här kristna livet, det ska bero på att vi är duktiga, sköter oss och strävar och blir lite bättre och kämpar på. Och så märker man, vänta, det är ju Gud. Det andliga livet är helt och hållet beroende av Gud som källa. Oj, ursäkta mig. Ja, och nu sitter jag här med kvällens andra gäst, också från Norge. Välkommen. Jag ska bara hosta klart. Ja, jag gör det. Det är lite vatten. Man får inte hosta nu för tiden. Nej, just det. Hamnar man i karantän en vecka? Ja, precis varit. Ja, precis. Du var definitivt ur riskzonen. Ja, precis. Arve, Gud är trofast påstår jag. Är det något som du har lagt märke till i ditt liv? Ja, det kan jag hålla med om det. Du kan hålla med om det, ja. Absolut. Vi är precis på samma sätt som med Stig. Att jag känner ju faktiskt dig. Och så jag känner mig helt trygg med att det finns mycket substans att hämta i ett samtal med dig. Men när jag tänker på dig så ser jag en liksom så här ganska energisk kille som håller på och meckar med olika saker och fnular och fixar där hemma i Norge 10-12 år och snor pappas bil och andra sådana där grejer. Men du uppväxt i Norge i en lite mindre ort. Ja, precis. Vad var det någonstans? Lyngdal heter det. Okej. Okay. Ja, precis. Nej, men det var ju så här, vi pratade om att inte låsa någonting. Vi låste ju aldrig huset och nyckeln satt i bilen. En sån plats, ja. Just det. Så det är att ifall man behövde bilen så kunde de ta den. Okay. Ja. Det utnyttjar du också emellanåt. Ja, det kan man säga. Ja, men där i trakten så var ju människor, om jag förstår rätt, kristna. Ja. På alltså, något sätt. Ja, eller? Precis. Man brukar ju säga så här, vid Jönköping, som vi vet i Sverige, så är det lite bibelbälte. Ja. Och södra Norge, det kan man också säga, är bibelbälte. Ja. Det norska bibelbälte. Så är det. Så att det är ju, finns en massa bedehus, som det heter då, överallt. En massa olika så här väckelser som har varit. Och så, alltså, ja. Man säger så här, olika vågor som har gått igenom. Och ja. Det kanske är, ja. För Norge har ju verkligen skakats om i flera vågor av kristna väckelser. Och det har liksom ändrat på väldigt mycket i landet. Men du växte upp där, inte ett ont anande. Hur upplevde du att var Gud på något sätt verkligen? Var dina föräldrar, talade de om Gud? Och... Ja, så... Som sagt, bibelbälte och det var väl så här, Gud och det var ganska religiöst kan man säga också då, på det sättet att och vi gick ju då mest i statskyrkan. Det låter som vi gick i kyrkan, men det, som jag kommer ihåg det så var vi väl där ibland i jul, kanske julafton och 17 maj och, och så någon gång till och så. Sen gick jag på söndagsskola. Jaså? Ja, dit var jag skickad och jag kommer ihåg att jag så här minnen man har ifrån söndagsskola. Jag kommer ihåg att jag var på bedehuset på söndagsskola. Men jag fick ju aldrig liksom ihop de här stjärnorna så jag kan inte ha varit där så mycket. Man fick stjärnor om man gott sig. Ja, om man kom då. Om man kom så fick man stjärnor. Jag hade liksom ganska få stjärnor på mitt kort då. Okej. Okay. Så att,
Ja. Jag vet, det kan vara att jag var där men glömde sätta dit dem eller slarva bort kortet också. Det vet man ju aldrig. Nej, nej. Ja. Men fanns Gud på något sätt i ditt medvetande? Var du, liksom, tänkte du någonsin på Gud eller om han finns eller om han... Ja. Eller var det självklart att han fanns? Eller var... Ja, det han var ju, han fanns ju där med på något sätt. Jag menar med morfar som sjöng religiösa sånger och ja, men vi följde ju de här traditionerna så att säga och så, men det var ju inget, det var ju inget man ja, det var ju som en sagogrej. Kan man säga. Saga, ja. Ja, lite grann så skulle jag vilja säga. Det var, han var inte levande, nej. Inte så att han skulle vilja kommunicera med dig eller ha liksom direkt kontakt så här. Ja, nej, och inte upplevde att det var någon av mina som släktingar eller någon som hade kan vara fel, men som just hade någon relation, utan det var mera som ett sätt att förhålla sig så här, Gud, ja, och mycket så här att ja, man får inte göra så, man får inte göra så mycket, ja, religiöst och som en straff, ja, som ett, ja, man ett rätt har, sätt att bete sig och ett fel, ja, sätt att bete sig, precis, och ja, det här skulle ha någon slags inverkan då på hur livet utvecklas. Men och så pratar man mycket om att de ska man inte vara med för att de är inte av rätt. Okej. Okay. Så att säga. Så att, vilka var de då? Ja, men det var de som höll på att dricka och sprit och ja, men de här som gjorde fel och så. Ja. Ja. Kan man säga. Ja. Okej. Okay. Jaha, men det här... Nu pratar jag som ett barn alltså. Ja, som ja, jag kommer ihåg det som ett barn liksom. Det är bra, det var det jag lite grann var ute efter också. Mm. Men hur... Ja, och ditt liv fortsatte och du, vad ville du här i livet? Ja, det var väl inte så där jättestor plan alltid. Men, kanske mer impulser än plan. Ja, precis. Speciellt när man då kommer upp i tonåren och det är väl bekant att då händer lite grejer då. Det händer saker i kroppen och det händer lite i knoppen och överallt så att säga. Så då ska man testa och prova lite olika saker och så. Och då gjorde man som lite uppror mot det här och då var det lite coolt att gå emot det här som man skulle vara då. Som jag då nu tänker att det är det religiösa, det här rätta sättet att uppföra sig på. Mm, som en kristen kultur man gjorde. Ja, det var en kristen kultur. Ja, det är ett bra ord. Kristen kultur hade vi nog. Mm. Yes. Mm. Men ja, jag vet ju att du i den här åldern, mitt i din tonår, så hände det saker som helt ändrade på kursen i ditt liv. Hur gick det till? Ja, jo precis. Jag tror att det var så här 15-16 års åldern. Så var jag med om en väldigt speciell upplevelse. Det var så här nämligen att mamma var ute och höll på och liksom testade grejer och prova lite alkohol och man smygrökte överallt och du vet så här och sen så ja, nej men man levde på det sättet, testade lite gränserna och så. Och precis i den miljön så råkade jag hamna och då var vi på alltså som sagt, det var väldigt så här viktigt så här, man gick på bedehuset eller så gick man på grändehuset då alltså, och det skulle man ju inte göra då, om man gjorde rätt. Vilka gick i grändehuset? Ja, det var ju de som inte var de kristna då. Jaha, det var festplats? Ja, festplats. Ah, okay, ja, precis. Ja. Och jag hamnade ju, jag var ju överallt så att säga. Så många med mig. Och då vet jag att en gång så var det ett kristet band som råkade vara just på grändehuset och spelade. Och jag hade ju aldrig... ja, det var ju som sagt den här religiösa, rätta sättet att vara uppväxt på. Det hade ju jag.
Men jag har ju aldrig mött eller mött på någon gud på något sätt. Alltså personligt upplevd honom. Så ja, det var den här konserten, ett kristet band. Och jag lyssnade på dem och ja, men du vet som ungdomar, 15-16 år så, de springer runt där och håller på. Och sen på slutet så säger ena killen i bandet, ena sångarna, att om någon vill lära känna Gud så kan jag följa med mig ner i källaren. Det låter läskigt. Ja, det låter läskigt. Men det var väl kanske något sätt att, jag vet inte, att inte bjuda fram så där utan göra det lite mer så att det ska vara lättare. Ja. Sänka ribban lite grann. Ja, för att lite inte, anonymare. Ja, lite anonymare så där. Så, och jag kom ihåg det jättestarkt, just den här upplevelsen, att jag bara ville det. Och jag vet inte var det kom ifrån. Nej, alltså, det där var inget du hade kunnat... Nej. Och jag tänker ju att det kanske är folk som har bett för mig, det är allt runt omkring. Mamma har bett för mig mycket, det vet jag så här. Och mormor och morfar säkert. Och ja. Ja, folk runt omkring. Men jag tänker då, det här tillfället då går jag med ner i källaren. Och var det fler än du som gick ner? Ja, det var en till. En till? Jag kommer inte ihåg ansikte på den eller något, utan jag var väldigt så här fokuserad på att jag följde med ner där. Och jag, på något sätt så antar jag att någonting kommer att hända. Det var väldigt speciellt. Kom ner där. Få lite förklaring om frälsningen och vem Jesus är och att han är på riktigt och allt. Ja, så här. Jag kommer inte så mycket ihåg om det annat än att då fick jag be tillsammans med den och ta emot Jesus i mitt hjärta, som man sa då. Så det var det här vanliga, jag känner till en frälsningsbön, att man ber efter och så här. Och när jag sa de här orden, Jesus, jag vill att du kommer in i mitt hjärta, jag vill att du tar över mitt liv, då bara hände någonting. Jag bara fylldes av någonting som jag aldrig någonsin hade känt för. Wow. Och jag kommer ihåg det här, att det är inte alla som har en sån stark upplevelse. Många kanske går och väntar länge och liksom så här funderar på det här med Gud. Så jag hade inte en tanke på det. Utan det var så ungefär som jag blev tagen på sängen. Gud bara sa, nu kör vi arve här. Så här. Uh-huh. Lite grann så. Uh-huh. Och jag blev så glad. Jag kände så här, det hände någonting. Jag blev bara så fylld av glädje. Så jag kommer ihåg en av de grejerna jag gjorde. Det var att jag gick iväg och så köpte godis och bjöd alla mina kompisar på godis efteråt. 15-16 år, liksom så här. Ja. För att jag var så glad för att jag hade blivit frälst. Ja. Och jag berättade för allihopa där att jag har tagit emot Jesus, jag har blivit frälst. Jag trodde alla skulle bli glada och bara titta på mig så här. Ungefär, man måste säga, smalt in i sin egna lilla värld. Ja. Vad härligt på ett sätt. Naivt och underbart. Otroligt naivt och väldigt underbart. Men jag kan fortfarande känna tänka på den här, om man säger, som en upplevelse. Så att det är som att, ja, men där förändrades mitt liv. Där var startpunkten. För där tog jag emot Jesus. Wow. Där blev jag frälst. Där fick jag ett nytt hjärta. Jag fick ett nytt liv. Jag blev född på nytt. Den punkten kan du gå tillbaka till. Ja, jag kan gå tillbaka till den punkten. Där, så här, som, ja, det var då det hände. Ja. Fantastiskt. Inte så där väldigt uträknat. Väldigt överrumplat. Det låter inte uträknat för 5 öre. och så underbart just därför. Ja, det här kan man verkligen säga. Det här är en av milstolparna här i den här berättelsen. Och du kommer få höra mer om en kringlig, kroklig väg som fortsätter här i arbetsliv. Dela jättegärna den här länken till det här programmet. Det här är ju underbara vittnesbörd om Jesus som många behöver få höra. Och du kommer strax att få höra mer härifrån Arve Birkelands liv. Vill du så får du jättegärna vara med och vara en stödjare, en givare till TV Vision Sverige. Det gör du enkelt genom att vara med och ge på olika sätt som du kommer se på skärmen. Och kopplat till det här så kan du
vid olika belopp också få en belöning tillbaks. Så om du ger 500 kronor så får du en andaktsbok. Ger du 5000 får du en bibel, ger du 10 000 får du en Apple TV. Men ja, det finns, vi hakar inte upp så mycket på beloppen, men vi är jätteglada för varje givare och varje bedjare. Så var med, det här är ett sätt för dig och mig och oss allihopa tillsammans att sprida evangeliet, det glada budskapet om Jesus. Så vi tar en liten break och du får lyssna på Jesaja, Stig och Arve igen. Ja, här på TV Vision Sverige så fortsätter en fin kväll. Jag hoppas att du trivs med den här kvällen där hemma. Om du tittar på TV eller telefon eller dator eller vad du nu gör. Så hoppas jag att Gud uppmuntrar dig den här kvällen. Vi håller ju på, det underliggande temat är ju att Gud är trofast. Och trofast är ju kanske ett ord som man använder så jättemycket. Men det är ett väldigt fint och viktigt ord. Och trofast är inte någonting som Gud känner för att vara vissa dagar och inte känner för att vara andra dagar beroende på vad han är på för humör eller hur han tycker att vi beter oss eller sådär. Utan trofast är en del av vem han är. Och alltid är. Och kommer att vara i all framtid. Och vi kan inte ändra på Guds natur. Det här är en av nycklarna faktiskt i det kristna livet. Att vi kan inte ändra på Gud. Så när vi upptäcker en något om Gud, en sanning om Gud, så kan vi ta väldigt fasta på det. När vi ser vem Gud är så kan det få inverka i vårt liv och vi kan börja vila mot det. Vi kan liksom börja luta oss mot det och låta den verkligheten hjälpa oss i vårt liv. Så till exempel så kan vi bli trygga. För att vi märker att Gud är trofast och han är stabil. Och om vi misslyckas så är han kvar. Det gör att vi kan slappna av mer och ta emot mer ifrån Gud och börja liksom. Vi får en ny kraft, en inspiration, en glädje, en trygghet, en fasthet in i vårt liv. Vi får börja ta del av det som Gud är in i vårt liv. Ja, det kan jag undervisa länge om där. Och inte meningen. Hej, jag här. Hej, Arve. Hej. Du blev, jag ser framför mig liksom så här, du visste knappt någonting, men Gud sökte upp dig och bara tog dig och frälste dig, födde dig på nytt. Det finns ju många olika ord för det här som inte du visste då någonting om. Nej, på precis, nytt, född, frälst på nytt, du omvände dig, du blev troende och sådär. Men okej, det här hände. Ja. Och det var väldigt påtagligt. Det var ju det. Och vi bara poängterar att jag var ju inte tvingad att gå ner i källaren. Det var ju inte någon som tvingade mig. Det var ju inte så att han stod och tjatade vid scenen och sa så här, Arve kom. Så, utan det var bara, ja, men det ska jag göra. Och den, jag tror att Gud sökte mig där. Alltså, jag tror inte det, utan jag vet det. Ja. han sökte mig där och det var bara, men jag var ändå tvungen att gå. Och ta steget och gå ned. Så här, det. Men hade ett val. Jag hade ett val. Jag hade ett val. Jag kunde ha valt bort också. Uh-huh. Och det sen är som jag berättade då att i början där så då var jag glad. Det kändes som den bästa dagen i mitt liv. Och allt var glädje och roligt och allt så här. Och sen när jag vaknade dagen efter så var jag också glad. Men sen så sjönk det ganska så fort det här. Så att det blev ju lite så här. Man blev lite fundersam på vad var det där? Vad var det jag var med om då? Och sen så. Men jag hade ju berättat för en massa människor. Ja. att jag hade blivit frälst och så här. Så då kom ju den här frågan några dagar senare tillbaks till mig också. Så här,
Och då blev jag ställd inför ett val och då kom liksom verkligheten i kapp. Liksom, så här. Ska jag, ja, det kanske inte var någonting. Men, och till vissa så sa jag så här, ja men det, jag blev frälst, det var bra. Med andra kompisar som inte jag vågar riktigt säga det till. Och då kom jag ihåg hur det kändes att säga att bara som totalt gå emot vad man ville säga och bara säga så här. Nej, det var nog ingenting det där. Nej, inte jag. Inte. Ja. Och det var... Man har hört om att man kan bedröva den heliga ande. Ja. Och det var väl... Det kunde man påtagligt känna att det gjorde ont. Ja. Men jag vågade inget annat än det. Ja. Det var... Det, ja. Och det där var liksom dina första knackliga steg. Ja. Vad hände sen? Var du kristen eller liksom började det här. Det var som att det var en punkt där Gud sökte mig. Jag blev frälst. Så ser jag det i bakspegeln. Så att säga. Men där och då hade jag ingen aning. så tänkte jag, ska jag gå i kyrkan nu? Ska jag det? Men det var ingen som riktigt backade upp det här. Det var ingen som tog tag i det. Det var ingen som följde upp att jag hade tagit emot Jesus. Nej, där ser man hur viktigt den punkten är. Så det är att jag hamnade som i ett ingenmansland. Och man kan dra ihop det lite till att det, ungefär ett år tror jag att jag började driva iväg ifrån det här. Började testa på spriten igen. Ja, men spriten, det låter som att jag var tung på spriten, men jag var en vanlig tonåring som ville ut och festa med mina kompisar och röjde på och liksom så här, du vet. Och, det gick väl ungefär ett år ska jag tro. Och då kommer jag ihåg att då hade jag haft fest hemma. Mina föräldrar var borta och jag släppte in alla bara fullt ös. Välkomna. Ja, välkomna. Men jag kommer ihåg det här året också som så fruktansvärt jobbigt. Det var som en väldigt bra kamp. Jag visste ju vad jag hade varit med om. Och av någon anledning så hade någon berättat för mig, för Pingstkyrkan låg ju, det var ju massor av kyrkor och bedehus där borta, låg ju bara rakt över gatan för oss då. Där hade inte jag varit så mycket, de hade byggt en ny kyrka där. Men då hade väl någon berättat för mig, jag visste i alla fall om att de hade morgonbön där. Mm-hmm. Det här låter ju helt galet, igen. Så här, det här går inte till. Men i alla fall, jag kommer ihåg att jag, du vet, man har festat och man är den enda som är kvar och alla har dragit och man är fortfarande påverkad och så här. Och jag kunde inte sova. Klockan blev mer och mer och mer på natten liksom, och så här. Och till slut så somnar jag och så vaknar jag så här. Klockan var väl 5:30 på morgonen. Och jag ska nog gå på morgonbön. Oväntad tanke. Helt galen grej. Ja. Ja, så jag går ju upp då och går över gatan där. Och går med på det. De bara tittar och aha, kommer han? Ja. Det var väl bra, tänkte säkert dem. De var väl glada antagligen. Men man smög in där och så kommer jag fråga någon så här. Ja, det är morgonbön. Ja. Men kom, du kan få vara med här. Det blir bra. Så gick de runt och de bar ju i tungor och allt så här. Och jag tyckte det var väldigt märkligt. Och jag satt där. Liksom, det var en konstig känsla att sitta där. Och så här, jag försökte be lite och så här. Då kom det en tjej fram till mig, en dam. Och så frågade honom, är du kristen? Så sa jag, jag tog emot det. Så berättade jag om det här tillfället. Då. Ja. Så, men det är så jobbigt, alltså, det funkar inte. Det är så, ja. Och så säger hon så här, men vet du vad, jag tror att du behöver den heliga ande som hjälper dig. Wow. Och då... Jag kommer ihåg att jag låg på knä på en stol så här och hon bad för mig och så bad hon att jag skulle bli fylld med den heliga ande. Det hände inte så mycket där och då, så att jag låg där på knän
Och så till slut så bara så känner jag den här kraften komma igen. Jag känner igen det här. Ja. Och då sa han så här, kommer det några år så bara tala ut dem. Så här. Och precis det hände. Guds ande kom över mig och jag började tala i tungor. Det kom ganska fort där. Wow. Så efter det, då var det ju en helt annan grej. Så det var så min andra upplevelse. Ja. Min pratade om upplevelse. Men då mötte Gud mig på riktigt på insidan. Och då, efter det, är det en helt annan story. Så den heliga ande var skillnaden? Ja, där. Heliga ande var skillnaden. Då kom kraften på något sätt in. Och då hade jag... Och då tog jag ett beslut igen då. Och det var ju mer kvalitetsbeslut där. För att jag var inte så förvirrad. Plus att det fanns människor runt omkring mig som kunde hjälpa mig vidare. Min vandring där. Mm. Wow. Ja. Så då hamnade du där. Började du gå där i den kyrkan? Ja, det gjorde jag ju. Ja. För det var som naturligt då. Där fick jag hjälp. Där förstod folk mig. Och, ja. Och, så, och tog hand om dig. Tog hand om mig. Och så kom det naturliga då man kommer till fram till det här med att man vill döpa sig och så här. Och jag går hem och berättar det och då blir alla galna. Liksom så här, du är inte klok, så ska du få kasta våran barn dop. Fast man aldrig hade fått... Ja. Ingen har sagt något om det innan. Nej, nu. Nej. Det var väldigt viktigt. Jag kommer ihåg att det var... Ja. De hade dragit dit en massa andra som skulle prata med mig. Ja. Ja. Så det var som att då först fick jag... Nu måste vi guida den här killen. När man börjar tro på Jesus. Ja. Och gå med Gud. Och så rädda honom. Ja. Ja. Nej, men sen vet jag att du... vi ska komma in på det strax. Men sen börjar äventyret, du börjar liksom få en längtan att veta mer om Gud och gå vidare i din tro. Vi ska få höra lite mer om det strax, men vi ska lyssna på lite musik till fram till dess. Det är ju härligt att höra dig och Stig. Jag har ju privilegiet att höra det ofta i våran kyrka, men varsågod du också att få höra mer av grabbarna här. Ja, det är härligt att höra grabbarna spela. Ni har bra flow som vi brukar säga när ni kör ihop. Alltså det är otroligt spännande att höra hur en aningslös kan man säga grabb. Hur Gud tar tag i ditt liv och bara kommer in i ditt liv kan man säga. Och leder dig vidare också. För jag vet att sen så... Ja, hungrig på Gud och börjar närma dig lite mer vuxen ålder men ändå väl inte särskilt mogen så sticker du till Oslo och går på bibelskola ett år där. Ja. Hur var det? Jo då, det var spännande. Det jag kommer mest ihåg där, det var så fantastiskt att få höra om rättfärdighet. Vad är det? Man är, alltså att Jesus han dog ju för att vi skulle få kontakt med Gud. Vår relation skulle bli återupprättad med Fadern. Och för att möta Gud så kan man kan inte ha synd i sitt liv. Utan när man blir rättfärdig, det betyder ju att man blir rättställd inför Gud alltså. Man har tagit emot Jesus. Man har blivit frälst. Man har blivit renad i hans blod. Och så är man rättfärdig. Man förstår inte det först. Nej. Någonting händer. Och man känner man blir glad av, som jag pratade om tidigare. Så här. Men sen så kommer ju det här strävan att nå till Gud. För det finns ju en tradition i att vi ska liksom nå till Gud då. Men det är ju tvärtom. Han har gjort allt klart. Ja, han nådde oss. Ja, han nådde oss. Och jag kommer ihåg det. Där började jag förstå de här grejerna med rättfärdighet. Och jag började bli nyfiken på det. Rättfärdighet och så här. Men, för jag kände att det var en strävan. Det var en så här motsägelsegrej i mig. För att jag strävade efter någonting. Men Gud har gjort mig rättfärdig och så vidare. Så här. Men undervisningen började där. Ja. Jag, till det här måste jag säga så att jag...
när jag tittar i bakspegeln så känner jag känner mig väldigt så här bombarderad av tankar. Jag vet att du pratade med Stig här tidigare, och då det här med att djävulen håller på att skicka, det hade inte jag fattat någonting av vad han sa för någonting. Utan jag var ju väldigt bombarderad av sådana saker också. Ja. Och var det tankar? Ja, men alltså, och då var det ju så här. Du duger inte. Och... duger inte, förkastelsetankar och du, ja, mycket sånt. Ja. Och det... jag har förstått, ja, tror det, jag det, att du hade ganska dålig självbild. Ja, jag hade en väldigt dålig självbild, och det är upp genom hela livet så att säga. Och jag vet ju inte riktigt var det kom ifrån. Jag har några teorier. Jag kan inte gå in på det nu, men ja, det finns olika orsaker som gör att man, men ja. Om någon anledning sen så gick du där på bio, sen ville du vidare till, ja, till Sverige, precis, varför det, då? Ja, jo, grejen var det, och där kom också det här med det här att det inte är, det är inte logiskt eller någonting, utan man bara får ett erbjudande att hämta någon som jag kände som gick på bibelskolan i Sverige. Och ja, vadå, 18 år, det, kan man, det är inga problem att åka och hämta någon i Stockholm. Nej. Det är bara roligt, ja. Eller hur? Ta bilen och dra iväg. Så ja, ska jag hämta det. Hämta två stycken som skulle... och det var efter jag hade slutat bibelskolan själv där på Oslo Kristens Center. Det var ju Oslo, det är ju... det var halva vägen hemifrån Lyngdal då. Så då åkte jag över till Stockholm. Skulle hämta dem. Och de gick på bibelskolan i församlingen Arken. Jesus helar och upprättar. Och jag kommer ihåg när jag hittade dit då. Den här adressen. Gammal industribyggnad. Och jag kommer in där. Och det är efter han har fått... för jag har förstått att det var ett sånt här vanlig torsdags eftermiddag, vad heter det, helande skola tror jag det heter. Och jag kom in där och bara kände en atmosfär som jag kände igen, men jag har aldrig känt någonting på det sättet. Och bara bli helt där, vad är det här för någonting? Och jag förstod att det var, det är i kyrkan, jag är här på bibelskolan, och det är Gud. Jag har aldrig känt något så starkt påtagligt. Det var som att Gud bara kallade på mig att komma in i det här. Så. Och jag vet inte, det hände inte så mycket där. Det var, jag fick tag på de här grabbarna. Och, men det ledde till att du ville tillbaks? Ja, precis. Det var det som sagt. Och ja, precis. Vi kan hoppa framåt lite. För det är så mycket att säga. Ja, vi åkte tillbaka till Norge och längtan efter att gå den här bibelskolan bara växte och växte och växte. För att jag hade fått möta någonting som jag inte riktigt förstod att vad var, men att jag ville ha det. Ja. Det var så enkelt. Ja. Det var väldigt naivt. Fantastiskt om man tänker på det. Ja, så lång historia kort. Ja. Börja gå bibelskolan. Jag måste bara säga att du kom hit med en bil, ja. Ja, och en madrass. Ja, precis. Och några hundra kronor. Ja, det var ju helt. Det var ju ingen, det fanns hade ju ingenstans att bo. Nej, ingenstans. Jag visste inte vad du skulle göra. Nej, precis. Nej, det fanns ju ingen plan. Överhuvudtaget. Det var melodin på den tiden. Apropå att Gud är trofast. Ja, jag tänkte men det var han som kallade på mig. Ja. Och, ja, jag kommer till en poäng här också som visar ännu mer hans trofasthet då. För det att sånt där löste sig ju efter vart, ja, ska vi säga, jag fick nämligen ett jobb lite längre fram där som jag tror aldrig någon annan har haft, att sitta i lobbyn på McDonald's och spela piano. De hade en drive, de skulle ha en pianist där. Ja, precis. Ja, men vadå? Det finns ju inget sånt jobb. Jag har hört någon som har haft det jobbet faktiskt. Inte på Donken. Så i alla fall, jag hade ju mitt piano med, jag hade min bil och sen så, ja. Ja, det löste sig. Jag började jobba där då. Och jag vet att du satt och spelade lovsång. Det var ingen som visste det, men du satt och spelade lovsång. Spelade lovsång. Ja. Ja, under de här åren på bibelskolan, då,
Vad liksom framträdde? Vad hände i ditt liv? Jag märker jo, i alla fall att... Nej, men alltså, om vi går tillbaka till det här med att inte riktigt förstå vad jag var plågad av. Det är ju en... Det är en sån här game changer för mig. När jag får ta emot befrielse ifrån någonting jag inte visste. Någonting plågade dig? Någonting plågade mig. Du kom aldrig undan. Nej. Jag hade en väldigt dålig självbild. Jag kunde som till exempel, det var säkert många som känner igen sig, att man kan sitta vid ett bord och så vet man inte vad man ska säga. Och säga, jag har inte sagt något på en stund. Och har jag inte sagt något på en stund, om jag öppnar munnen nu då kommer alla tycka att jag är dum för att jag har, varför inte han sagt någonting? Du vet, det bara så här, bombarderas med sådana tankar hela tiden, ständigt. Du vet så här, mörka, dåliga, negativa tankar. Som begränsar livet. Ja. Väldigt dåligt självförtroende kring de där bitarna. Och jag fick vara med om en sån här fantastisk grej kring det där. För det, att, det var nämligen någon som bad för mig. Och ganska kraftfullt bad och påtalade att de här andemakterna som plågade mig, som alltså påverkade mig i mitt liv, skulle lämna. Och det här hände, efter halva tiden i bibelskolan, tror jag. Det var inte ens på bibelskolan, utan det var i lägenheten på kvällen. Ja. Efter vi hade kommit hem efter ett möte. Och hur jag då känner att det händer saker i min kropp. Så det började, jag började, vet, bli obekväm och... Nej, jag vill inte att du ber mer. Och, vet, så här. Till slut ligger jag på golvet och det bara, jag bara skriker rakt ut och bara flåsar, du vet, och så här. Nej, du vet inte. Du var inte där. Nej. Du kan tänka mig. Ja, precis. Du kan tänka dig. Och jag kände så här. Det var inte så att någonting tog kontrollen över mig, men någonting hände här. Som bara lämnade mig. Och helt plötsligt så var det som att jag befann mig på ett ställe som jag aldrig någonsin hade varit på förr. Det var som att jag bara ställdes utanför kroppen. Lite, jag vet, folk pratar om utanför kroppen upplevelse. Och så här. Det var som att säga, jag är på ett ställe jag aldrig har varit för. Och jag kände så här. Ja, men jag är glad. Jag är nöjd. Det är bra. Jag kommer ihåg att dagen efter när jag åkte till jobbet så kommer jag ihåg att folk tittade på mig. Och jag såg så här, det var på ett annat sätt. Det var ett nytt läge. Och så kommer jag ihåg också att jag, det var i bibelskola också sen då. Så att jag kommer ihåg att jag gick och satte mig med mitt eget bord. Och för första gången så kunde jag känna så här, jag kan sitta här. Det spelar ingen roll om någon kommer och sätter sig. Och jag behöver inte bry mig om, för det är ingen som tycker jag är dum i huvudet för att jag sitter själv. Det är ingen som tycker jag är konstig. De här lögnerna som har plågat dig, de bara hade ingen liksom, makt, ja, var inte kvar. Nej, det var som att det bara öppnades ett, trycktes undan det här. Och en frihet. En frihet som jag då efter vart har förstått att det var ju hur djävulen har bombarderat mig med de här tankarna som inte är sant. Som har helt totalt begränsat mitt liv då. Så, ja. Jag har ju, vi gick ju på samma, vi hade ju väldigt stark gemenskap där. Vi ska inte komma in så mycket på det, men jag upplevde att det var nästan en nyckel i det vi pratade, hur lite Gud opererar i det intellektuella och hur mycket han opererar på hjärteplanet. Och inte för att han inte har gett oss ett förstånd och vi får förstå saker, men det är inte riktigt det som är berättelsen här. Nej, precis. Det är ju så att jag kan inte förklara de här sakerna med liksom det intellekta sättet. Liksom, så här. Det är inte logiskt. Men vadå? Och så kan man bortförklara det också. Men den här upplevelsen och det jag har varit med om, det som har påverkat eller berört mitt hjärta genom dem, genom hans nåd mot mig, att han vill
att jag ska få känna att jag är betydelsefull. Att jag är inte värdelös. Ja. Utan det vet jag att det är Gud. Och det var den utvecklingen man såg utifrån också i ditt liv. Mm. Hur du helt plötsligt reste dig och tog en plats helt naturligt. Eller slappnade av i den du var på något sätt. Och bara började vara Arve. Ja. Det var vad liksom man kunde så här på håll sig. Jag var ju fullt i mina egna grejer. Så där. Men, det är ju som alltid att man vill ju bara fortsätta prata och höra mer. Jag vet ju att Gud har gjort så mycket i ditt liv. Mm. Han har gett dig en fin familj. Mm, fantastiskt. Han har gett dig jobb mitt i pandemin. Ja, ja visst. Så där du... Du verkar kunna lita på Gud då. Ja. Han verkar vara trofast helt enkelt. Ja, precis. Jo, men det har jag nu den sista tiden som jag har haft 12 år tror jag som jag har varit egenföretagare. Då har jag verkligen fått se Guds trofasthet. Uh-huh. Alltså Guds godhet mot mig. Alltså, när det inte finns en möjlighet utan bara, då bara kommer det någonting. Uh-huh. Jag vet, jag har ju fått följa det. Det är underbart. Uh-huh. Det är så härligt. Mm. Och det är så härligt att se utvecklingen i ditt liv också, Arve. Och jag ser fram emot att vandra vidare tillsammans med dig och Stig och se fler människor få möta Jesus. Få bli upptäcka vem han är och hur mycket han älskar oss. Och, så att det får vi bara vara. Vi har ju en mening med livet. Vi har ett uppdrag att få förmedla det här och få berätta för andra och låta dem, det kommer kanske inte gå att förklara för dem heller utan det bara börjar hända saker. Mm. Så, nu vet jag inte riktigt vad jag pratar om här men härligt är det. Jag hoppas att du njuter där hemma av att höra de här vittnesbörden och om Guds trofasthet. Vi ska strax byta gäst. Jag ska få privilegiet att prata med Stojan Gajici. Han har varit här flera gånger på Television Sverige. Men vi får inte nog av honom. Vi vill ha mer av Stojan ikväll. Ska få verkligen få tror jag, ett härligt och bra samtal med honom. Så varsågoda, har ni lite musik. Och sprid gärna den här länken till fler. Så att fler tittar på de här programmen och får ta del av det här. Och annars bara njut. Ja, då är vi tillbaks. Och nu har jag kvällens tredje gäst, Stojan Gajici. Nu talar jag rätt den här gången, eller hur Stojan? 90%. Stojan, välkommen hit. Tack. Igen. Det är så roligt att ha dig här och det är alltid så härligt att prata med dig. Vare sig det är så här på en inspelning eller annars också. Tackar. Jag kan inte säga att vi har haft jättedjup... djup relation så här genom åren, men jag har alltid känt dig och jag har alltid gillat dig. Vi har ju bott i samma lilla by Kungsängen och jag har tittat på dig, du har varit pastor i baptistförsamlingen där, Skogakyrkan, och jag har alltid sett på dig som en modig man. Jag tror att du har den här åran av att du har inte det här lite konflikträdda som man kanske har mer av i det här landet. Och kommer ihåg ett tillfälle när vi var på pizzerian och du ställer dig upp och berättar lite om Jesus där. Och jag beundrade det. Jag tyckte det var härligt och jag tror att vi behöver sådana som du runt omkring oss. Jag hade tänkt så här ikväll, Stojan. Du har ju varit här och berättat lite grann om ditt liv. Mm. Jag skulle vilja dyka lite vidare idag. För jag vet att du var i vår församling, Freelane Church i Upplands Väsby, och predikade. Mm. En ganska provokativ predikan. Okej. Inte jätte, men alltså, det var intressant. Mm. Det var intressant. Du väckte lite frågor där och du var inte rädd för att liksom låta dem vara där lite och störa oss i vårt sätt att tänka. Men, och jag tror att det beror på att du har saker på ditt hjärta. Mm. Hur länge har du vandrat med Gud, om man säger så? Hur länge har du varit kristen och tjänat honom? 46 år. 46 år? Mm. Jag gissar att då börjar man liksom tänka efter lite grann. Man gör visst att man har kommit till olika punkter i livet när man reflekterar över saker. Man brottas med några saker. Man undrar över saker. Man hittar svar på några saker. Och man blir visare. Förhoppningsvis. Så att,
Min fråga är lite öppen så här i början, men vad jag är nyfiken på egentligen så här. Vad har du dragit för slutsatser genom livet? Liksom? Man har en bild av vad kristendom är, vad det ska vara, hur man ska göra och allt sånt där. Och vad hade substans? Vad hade inte alls så, var inte alls så viktigt som du trodde först? Och vad var egentligen jätteviktigt? Kan det vara en start på ett samtal? Det var bra start. Nej, men då kan vi börja så här. Jag blev frälst 1975. Och det var en dramatisk upplevelse för mig. Bara nämna kort igen, inte gå in på det. Men jag lämnade mitt land, forna Jugoslavien. Jag lämnade mitt jobb, familj och allt. Och kom till Sverige utan att veta vad som väntar mig. Det enda som drog mig hit, det var längtan efter Gud faktiskt. Och då när jag hade ingen aning vad det här frikyrkolivet handlar om. Jag gick i en kyrka när jag var ung, men en väldigt bättre konservativ, tråkig kyrka måste jag säga. Så jag hade aldrig det här perspektivet om vad det här livet med Gud handlar om. Så då kastades jag, eller jag kom in i ett arbete bland jugoslaver så att säga på en gång, och det bara fortsatte så kom bibelskolan och sen kom en tid till med bibelskolan och sen till sist kallelse till Jugoslavien. Jag träffade min fru, vi åkte dit, jobbade 3 år som pastor där i en församling. I Jugoslavien? Ja, ja. Kom tillbaka 1987. Och då hade en period då jag inte var anställd någonstans eller något, utan reste. Vi bodde i Amerika, lite överallt. Och det har väldigt många intryck under de åren på olika sätt. Både olika länder, olika församlingar. Och det är mycket som man har varit med om, det kan jag säga, ärligt sagt. Ja. Underliga saker, fantastiska saker. Utmanande saker. Ja, mycket utmanande saker och allt. Och så när du ställer den frågan då, om jag börjar med det här. Efter alla dessa år så har jag kommit till en punkt där man verkligen utvärderar. Vad är det som var värt att satsa på och vad som var kanske miss och så. Och jag kan inte säga att jag ångrar någonting väldigt sådär. Att jag skulle behöva ångra något väldigt mycket. Det finns absolut i den personliga vandringen med Gud. Men en sak som jag kan säga nu efter alla dessa år, det är att det kanske först nu som man har kommit till en konkret insikt och kanske beslut av att börja låta saker som man ser är fruktlösa egentligen. Ja. Att gå, och sen vill man verkligen bli involverad i något som man vet är på Herrens hjärta först och främst. Ja, ja. Både för en själv och för hans folk. Och om jag skulle sammanfatta det i en mening och sen kanske gå djupare i det. Det som jag skulle våga säga det är att under alla dessa år så har jag upplevt att väldigt mycket av det som vi gör i våra församlingar är ett arbete där Gud i sin nåd gör väldigt mycket. Men det är inte många gånger man upplever att man i olika sammanhang har verklig längtan att fråga Gud vad man ska syssla med. Det är väldigt mycket program, det är väldigt mycket aktiviteter och det är liksom som man vet att man gör i en kyrka. Ja. Och jag tror att vi kommer nu in i en period när detta går inte helt enkelt länge. Och jag är precis färdig, jag tror att jag nämnde förra gången också. Nu har jag gett boken till korrekturläsning som kommer att heta Livet finns i det äkta. Och kanske det här ordet med äkta är för mig idag viktigare än någonting annat. Ja. Det har alltid varit viktigt för mig. Både för mig själv att vara en äkta person. Att inte komma i ett religiöst beteende. Att inte leva efter människornas förväntan. Utan att våga vara den jag är. Våga visa mina brister. Våga tala om mina fel. Inte
bara 15 år efter att jag har besegrat dem eller gudar, utan i den momenten när jag går igenom dem. Och då har det här ordet blivit otroligt viktigt för mig, det här att livet, om någonting är äkta, det är Guds liv. Om någon är äkta, någon är äkta, det är Gud. Och jag märker, och under hela den här vandringen, under alla dessa år, så har jag i väldigt många olika sammanhang sett att äktheten är inte självklarhet. Nej. Och, vad är det som gör, tror du, att vi i vår kristna gemenskap inte vågar vara äkta? Eller att det liksom blir olika spel och ytor? Och... Jag tror att det första saken är självklart att man inte lär känna Gud ordentligt. Men det finns en annan faktor som är, jag tror, den mest orsakande faktor. Och det är att kristendomen har skapat och lever efter ett system. Vi försöker systematisera Guds liv och Gud själv. Och jag vågar säga så här att vi har i vår frikyrkokultur, vi har värderingar som har ingenting med Bibeln att göra. Som har blivit just kultur. Ja, vi skapar en subkultur som är inte byggt eller baserat helt och hållet på Bibeln. Vi påverkas väldigt mycket av världens värderingar. Samtidigt så anammar vi värderingar som poängterar väldigt mycket ditt yttre beteende. Och systemet har en enorm förmåga att lura människor in i hyckleri. Nu använder jag väldigt starka ord, men jag tror att det är precis så. Det är exakt vad Jesus kämpade med när det gäller fariserna och när det gäller ledarskapet. Och vi har oskrivna regler i våra församlingar där du måste bete dig si och så. Och sen vissa människor har väldigt lätt att leva upp till dem. Och i det yttre så anses de vara underbara medlemmar, de kan vara aktiva och allt. Men de lever ett liv som inte egentligen är ett liv, ett Guds liv. Och till exempel bara det här att våga i ett vanligt församlingsliv vara öppen, våga säga vad jag kämpar med. Jag behöver inte säga det offentligt. Kanske varje gång i kyrkan, men ha en trygghet att församlingsgemenskapen är inte först och främst en gemenskap som för mig in i någon tvångbeteende, utan församlingsgemenskap är en gemenskap där jag får vara den jag är och med evangeliets kraft och hjälp omvandlas, inte till frikyrko idealbild. Utan till Jesus själv och till hans karaktär. Och jag märker att detta är största problem efter 46 år för mig. Och jag har jobbat i församlingar med människor som jag har jobbat tillsammans i åratal. Jag vet inte ens vem de är. Mm. De har aldrig öppnat upp att dela sitt hjärta med någon annan. Vissa av dem, jag minns en av dem som jag har jobbat med, sa till exempel, man behöver inte äta med den som man jobbar tillsammans med. Och nu låter det kanske lite barnsligt det här jämförelsen, men jag tänker, Jesus, vad gjorde han? Han åt hela tiden med folk och inte bara åt för att äta. Nej, utan för att dela en måltid, exakt. Mm. Mm. Och jag tror att frikyrkligheten är i en väldigt, väldigt allvarlig situation idag. Man märker att vi tappar medlemmar, man märker att vi har tappat attraktionskraften. Relevans. Ja. Ja. Och jag tänker alltid på en vers i Hosea 8:8, tror jag. Det står skrivet att Israel har blivit som ett kärl som ingen anser att det är något värde. Mm. Och det är därför att Israel, istället för att vara äkta Guds kärl, börjat anamma folkens vanor, folken runt omkring. Mm. Och jag menar, det är ingen överdrivet påstående att vi har
under åren sänkt tröskeln för att liksom göra det lättare för folk att komma in. Men ju mer vi sänker tröskeln, desto mindre folk kommer in och desto mer, om jag nu uttrycker så, av Guds närvaro går ut. För att när man läser de första församlingen så står det skrivet att ingen vågade närma sig dem, men Gud tillade lärjungar varje dag. Just det. Så vi är rädda för det här äktheten, den har sitt pris, men den har fantastisk belöning. Jag tänker, jag får den här, alltså om man tittar, stannar upp just vid det här hyckleriet. Jag tänker, är det inte farligt om det inte finns syndabekännelse? Jag tänker att om ingen vågar någonsin vara svag. Svag kan ju också vara att man lever med en synd eller att man har saker man egentligen behöver dela med någon. Göra tillgängligt och vara naken inför. Mm. Och gör man inte det och börjar dölja det här så sätter väldigt andra krafter igång i församlingslivet. Jo, det är också sant. Nu kanske blir det igen provocerande. När du sa att det finns synder som vi kämpar med så jag tror att jag skulle kunna nämna några av dem som du kanske också tänker först på eller som vi alla tänker först på. Ja. Och de där synder är vanligtvis först och främst våra svagheter i vårt beteende. Någon röker, någon dricker, någon har problem med mat eller någon har problem med det där. Det är de där synderna vi tänker först och främst på. Och det ska man tänka på. Men det finns synder som är mycket värre för min del än dem. Det är oärlighet. Det är kontrollbehov. Det är feghet. Det är karaktärsbrister. Förstå mig rätt nu. Jag ser inte att till exempel om jag är odisciplinerad i de saker som vi har nämnt. Att det är väldigt lätt. Men varför pratar ingen om girighet? Vi har människor som lever 90% för sin karriär, för sin rikedom. De kan vara i församlingsledarskap. Vem pratar om det? Vi har människor som kontrollerar församlingsarbete. Som tillåter inte andra komma till uttryck. Och så varför vågar ingen adressera de saker? Varför är det så farligt att röka? Men det är inte farligt att vara kontrollerande person. Och det är det här tror jag som är allvarligt. Och det är det här som vi med vårt system har skapat utrymme. Och blivit mer fördömande mot saker som Jesus var mycket mindre fördömande mot. Jesus var inte fördömande, inte ens mot en prostituerad kvinna som har bytt 5 män. Men vi har kunnat, okej, nu är det tack och lov det förflutna. Men vi har kunnat utesluta kvinnor som hade för kort hår. Eller varit väldigt tuffa mot någon som röker eller kämpar med någon annan ovana. Men är det svårare då om någon röker och en ärlig människa? Är det som är svårare än att inte röka men vara oärlig? Nu känns det som att vi har kommit på djupvatten på en gång. Ja, men jag tycker att det här är bra. Jag tänker bara att den enda jag känner till som kan skapa den här trygga atmosfären där människor vågar sänka ner sina försvar och vara äkta. Den enda jag vet är den helige ande. Mm. Om vi ska börja ta tag i de här sakerna själva så blir det med klor och alltså det blir skapat kanske en slags lagiskhet som mer... Jo, jag förstår. Men på vilket sätt gör helige ande det? Ja, berätta. Ja, jag tror att helige ande gör det på det viset att först och främst måste vi alla förstå att ingen av oss lever av något annat än Guds nåd. Mm. Och för mig är det så här att om jag har syndat många gånger och förstår att jag är förlåten,
det absolut mest logiska, det är att visa lika stort mått av nåd mot någon annan. Mm. Om man luras i ett religiöst beteende där man inte upplever nåd, då kan man inte visa nåd. Mm. Nåden är inte teologiskt begrepp. Nåden är livserfarenhet. Och det är därför Jesus säger till den där kvinnan. Hon har älskat mycket därför att hon har blivit mycket förlåten. Och jag tänker så här, den helige ande bekräftar aldrig ett beteende som inte är äkta. Mm. Och om det finns den helige andes atmosfär, så finns först och främst en atmosfär att jag är välkommen in i en gemenskap utan fruktan att jag blir tittat på ett konstigt sätt om jag misslyckas. Jag behöver inte vara rädd att kunna stå upp och säga, hörni, jag kämpar med det här. Hjälp mig, utan att mitt värde sänks eller något annat. Och det är lite grann det här som vi har tyvärr liksom, vi har betonat så mycket det här yttre och till och med det här att fungera i gåvor och allt. Men det finns så mycket att gömma sig bakom i det andliga livet, så att säga. Men att Guds ande är ute efter att ta min personlighet och doppa den mer och mer och mer i Jesu karaktär. Men om vi skapar ett system som ger andra människor intryck att jag måste bete mig så för att visa mig vara andlig, då lurar vi både oss själva och folk som kommer in. Och det är därför jag tror att det här med äkthet är så... Jag menar, jag vet inte ens om man behöver betona det. Mm. Jesus älskade äkta människor. Han är äkta. Livet är äkta. Mm. Och jag tror att vi behöver återföra den dimensionen i vår gemenskap. Mm. För att om du jobbar med någon i 20 år och du upptäcker efter 20 år att någon har egentligen alltid motarbetat dig eller inte gillat dig, men försökt gömma dig bakom ett andligt religiöst beteende. Vad är det för gemenskap? Mm. Jag menar, jag kan säga så här att varje gång när jag möter äkta personer efter en timmes gemenskap med en sån person, så jag känner mig berikad. Mm. Därför att då börjar vi röra oss på livets nivå. Inte på någon avvaktande, undersökande, undrande vad kan jag göra, vad kan jag säga, vad jag kan inte säga, hur ska man bete mig. Man förlorar massa tid på allt detta istället för att våga vara äkta, vetande att Gud vet ändå allt om mig. Jag måste ta upp det här bara. Jag skrev en bok. Det var en av mina första böcker om besvikelse. Och det var en moment i vårt äktenskap som Gud använt min fru att öppna mina ögon för många grejer. Men det här var en otroligt, otroligt bra sak. Jag blev väldigt arg på henne en gång. Och bråkade, och nu får alla tittare ursäkta för mitt uttryck, men nu ska jag våga vara äkta. Så jag sa till henne, du är en riktig skit. Till egen hustru som jag älskar. Hon tittar på mig och så säger hon älskling efter att jag sa till henne det där. Och när hon sa älskling, då blev jag ännu mer arg. Därför att då var hon där och jag var under henne. Men hon tittade på mig med en blick som liksom jag såg att hon kommer med något som jag inte räknade med. För att jag hade min kalasjnikov med bibelverser att skjuta på henne. Varför jag tyckte det om henne. Då sa hon till mig så här. Du är lite känd som predikant att du vågar säga dina misstag, dina fel. Du brukar säga ibland att du känner dig ibland som skit, men att du tror att Gud älskar dig ändå. Nu har du sagt till mig att jag är det. Så om jag är det och du är det, vad hindrar oss att försonas? Wow. Jag blev utan text.
Jag bara vände mig till henne, kramade om henne. Jag helt enkelt skrattade av glädje och tacksamhet. Och förstå mig rätt nu, jag vet att det är ett tufft ord och det ska inte användas i frikyrkovokabulär, men jag tror att det är där det börjar. Om man är äkta, så är det inte viktigt på vilken nivå vi börjar. För att Gud är alltid där på den nivån. Men om en är äkta och den andra spelar en religiös form, då möts vi aldrig på Guds nivå. Och då kan vi ha gemenskap i 20-30 år utan att aldrig beröras av Guds liv. Ja, hörni, nu får ni smälta det här en par minuter medan ni lyssnar på en härlig sång. Dela gärna de här länkarna ut till era vänner så att fler får höra det här. Jag tycker det här är ett jättespännande ämne som vi har här med Stojan om det äkta livet. Vad som verkligen är värt något i församlingarna och vad som kanske inte alls är det, eller vad som tvärtom kan vara negativt för oss. Men vi ska penetrera lite vidare i det här om en liten kort stund. Ja, då är vi tillbaka. Jag sitter här och har ett jättebra samtal med Stojan Gajitski. Nu under pausen så hann vi beröra lite grann det här. Att det finns ju perioder. Jag har varit med om en sån period personligen när jag upplevde att jag var i ett sammanhang och i en situation när människor hade gensvarat till Gud. Det var ju trosväckelsen och alla liksom skulle gå på bibelskola och här och tvärs och hit och dit. Och det gjorde att folk på något sätt var loss från kanske systemet som du pratar om och var tillgängliga först och främst för Gud. Det var väldigt hunger och längtan, men i det där så skapades en gemenskap som jag upplevde som var väldigt nyfrälst. Att vi hade en så djup hjärterelation. Där kunde jag dela, där kunde jag bekänna synd, där kunde jag be om hjälp, där fick jag hjälp, där gav jag hjälp och Jesus var mitt ibland oss. Hur gör vi för att få sådana situationer att blomstra? Jag tror att vi måste liksom gå tillbaka, låt säga så här, första 300 år fram till Konstantin den store, så var den första församlingen en rörelse. Man kallade kristna vägen och man byggde inte kyrkor, man byggde gemenskapen. Och jag måste säga att jag tror att det här att bygga kyrkor, det är, jag vill inte säga obibliskt, men det är inte Guds först och främst vilja att göra det. Vad menar du med kyrka? Är det ja, liksom men byggnaden och där man binds. Systemet och titlarna. Exakt, man liksom koncentrerar verksamheten, aktiviteter på en fysisk plats. Och då börjar man kalla det församlingens liksom whatever, va? Men livet är större än en fysisk plats. Jag menar, jag minns när jag var nyfrälst, då skulle man ta människor till kyrkan för att de ska bli frälsta. Var i hela världen står det skrivet att du ska ta en person till kyrkan, att hon ska börja knä vid altaret för att bli frälst. Inte sa Jesus till någon, kom till synagogan på shabbaten så ska jag be för dig. Och det här som händer med oss människor, att efter då när kristendomen blev erkänd så att säga, då började man identifiera Guds närvaro, det fromma verksamheten, alltihopa till den fysiska platsen. Och det är nästan så att vi glömde att livet utanför kyrkan fanns också. Mm. Och jag menar, det var inte så länge sedan, 30-40 år sedan kanske, om i en församling, om någon startade en grupp utanför församlingens tillåtelse, så var det nästan synd. Mm. Men snälla någon, ska livet begränsas till den fysiska platsen? Och jag tror att det är där som har skett, att det där att handskas med livet, det kan man inte genom, med Guds liv, det kan man inte genom regler och någon typ av disciplin, det kan man bara genom relationer. Jag var sjuk i för ett år sedan ungefär, och när jag låg på sjukhuset med mitt balans så talade Gud otroligt starkt till mig om det här med den institutionella aspekten av kyrka, församlingen. Och församlingen som levande organism.
Och låt mig bara kort säga det, därför att jag tror det är väldigt viktigt. Vi lever i en värld där vi är väldigt måna om att våra kroppar ska se väldigt attraktiva ut. Och vi är benägna av människor att tro ju större desto härligare. Men det är inte sant. Det härliga är det måttet av liv som Gud utmätt åt varje kropp. Så en kanariefågel skulle inte vara härlig om det var större. Då är det inte kanariefågeln längre. Och då tänker jag på Kristi kropp. Vad är det som definierar Kristi kropps storlek? Det är relationer. I Efesierbrevet står det skrivet. När vi vandrar i kärlek och sanning. Och i ljuset. Det är det som definierar Kristi kropp. Men om vi anpassar oss till livet inom en fysisk ram, då begränsar vi både livet och lurar oss att allt kan ske där. Så vi måste satsa på relationer, på verklig gemenskap, för det där livet finns, och det vet vi allihopa. Mm. Men vi vågar inte, delvis vågar vi inte, därför, eller vi hindras ibland av det här systemet som vi har byggt. Va? Och det faktiskt, man kan behöva offra vissa saker som man tycker är värdefulla, man har kämpat för och sådär. Men jag tänker, är inte det här det som vi alltid får kämpa med, och att det går lite grann i vågor, att det kommer ständigt nya vågor från Gud som bryter ner de här mänskliga systemen och det som är byggt på prestige och fruktan och kontroll och så. Och så kommer det en rörelse som kan se ganska oansenlig ut. Och som ingen gillar. Och som en del spontant blir arga på. Och så kommer den och bryter sönder och skapar någonting nytt igen. Ja. Och så kommer det här äkta igen. Är det inte det man många gånger ser genom historien? Och sen kommer någon och fångar det där och konserverar den och begränsar den. Men jag tror att vi lever i en tid när Gud kommer att gör det redan. Han kommer att skaka alla strukturer som inte är av honom. Jag menar, livet har sina strukturer, absolut. Men livets dynamik går inte att kontrollera på mänskligt sätt. Livet har en dynamik som vi måste i ödmjukhet nalkas. Och det är alltid vi som ska böja oss för livet och inte livet för våra former och våra, liksom, vårt förstånd. Hur mycket av livet ryms i någonting. Och det är det här som är utmaning. Och jag menar, låt säga en konflikt. Konflikten kan bli väldigt destruktiv och tragisk. Men om man går i en konflikt med tanken på att Guds rike står på spel, så att säga, eller Guds rikes liv står på spel, då kan man gå igenom en konflikt och uppleva ännu större mått av liv. Jag var häromdagen i en konflikt med en av mina underbara vänner. Vi löste det, och jag känner att i vår relation plötsligt blev ett större utrymme för Guds liv. Och då berör detta på ett otroligt starkt sätt. Och då upplever man det här Jesu attityd när han mötte människor. Jesus har aldrig som fariserna. Fariserna, varhelst de kom, de trängde livet. Varhelst Jesus kom så gjorde han. Sprängde han livet. Ja, precis. Han sprängde former som begränsade livet. Han gjorde utrymme för livet. Och det är det här som jag tror att kommer att ske och håller på att ske. Jag tror att alla våra strukturer som vi håller så fast vid, de kommer att raseras. Jag tror att om 10-20 år, så det som vi kallar för kyrkan idag kanske kommer inte att finnas mer. Eller kommer det, som jag förstår, en del av kristenheten kommer att gå ännu djupare i det där formella och allt. Följa regler, följa former, och medan Guds församling kommer att ryckas ut ur det mer och mer och börja
relaterar till, där lemmarna relaterar till varandra i ljuset, i sanningen, i kärleken. Vi pratar väldigt mycket om kärlek idag i våra församlingar. Ja, när jag läser Bibeln så finns ingen kärlek utan sanning. Jag menar, kärleken finns utan sanning. Men kärleken och sanning går tillsammans. Om vi inte är sanna, vad är det för slags kärlek vi utövar med varandra? Det är spel. Men om vi är sanna, det är då Guds kärlek kommer. Är det här någonting som din bok kommer att beröra? Det är precis det boken. Vad kommer den mer att beröra? Eller är det här ämnet som du rör dig omkring och gräver och drar i de här sakerna? Jo, men sakerna? Om jag säger så här, boken har några så att säga aspekter. Det första är att vandra i ljuset. Det där från Johannes evangeliet, om vi vandrar i ljuset så är vi ljusets barn. Ja, och sen om vi vandrar i ljuset så står det skrivet att om vi bekänner våra synder så är han rättfärdig att förlåta oss och renas från all rättfärdighet. Och det jag grävt i den texten så mycket det går att gräva. Och då tänkte jag så här, vad betyder det att han förlåter oss synder och renar oss från all orättfärdighet? Vad är det för något? Och vad är synd egentligen som den där texten talar om? Jo, synd som den texten talar om är inte nödvändigtvis först och främst en felaktig gärning. Det är en felaktig attityd. Om jag frågar dig, ska vi vara ärliga du och jag nu? Har du stått någon gång på mötet med upplyfta händer och prisat Gud medan bredvid dig står en som du inte gillar eller som du vet inte gillar dig? Jag har gjort det. Ja, det har hänt. Det är det som är synden. Hur kan jag stå och prisa Herren med upplyfta händer när min bror eller syster står bredvid mig och jag ogillar den? Jag har haft en sån situation. Det är attityden som är synden. Sen kan jag gömma attityden. Jag kan handskas med den att jag inte uttrycker den. Men den finns där. Så när jag bekänner min attityd till dig som synd, det är då Gud renar mig från orättfärdighet också. Och det är om, jag vet inte om jag vågar ta det här exempel nu. Den är lite kanske... Du brukar alltid säga innan du tar det. Vilket? Du brukar alltid säga innan att du vet inte om du ska ta det och sen tar du det. Ja, precis. Nej, men jag tänker så här, låt säga att det händer en olycksgrej här att någon släpper sig. Ja. Det är ingen rolig gärning. Så ser man, förlåt mig. Och då ser vi, ja, du är förlåten. Men det där ofina lukten är kvar. Det är samma sak i relationer. Ibland kan vi säga till varandra, ja, jag förlåter dig. Möts vi nästa gång så känner du att lukten är kvar. Att bli renat från orättfärdighet betyder att gå till botten och säga till varandra, förlåt mig, så här har jag tänkt om dig. Så här och jag bekänner detta och jag vill inte tänka mer om dig så här. Då renar Gud oss från orättfärdigheten. Då flyttar den helige ande alla hinder för att hans liv ska kunna uttrycka sig ännu mer. Jag har praktiserat det här. Tyvärr kan jag inte praktisera det med alla. Därför att människor inte är villiga ibland. Men jag har varit med om det där ett par vänner som bara började bete sig konstigt mot oss. Vi bad till Gud, vi sa vad ska vi göra, vi kontaktade dem. Och till sist kom det en stund när han och jag bara tömde våra hjärta till varandra. Och bad varandra om förlåtelse. Det var inte så här att jag sa till honom, hör du, jag vill bara bekänna att jag inte gillar dig. Det är inte det. Utan jag bekänner att jag inte gillade dig, men jag gjorde det som en syndabekännelse. Och om det finns en ärlighet där, då finns det inga problem som Gud inte kan rena oss ifrån. Men om man inte vågar gå in på det, då kan man fortsätta med kyrklighet, med ett religiöst liv. Hur kan vi förvänta oss Guds härlighet att komma över oss? Vad ska Guds härlighet komma över? Över vårt spel? Ja,
eller över vårt blandade? Vi kommer alltid vara lite mixade i alla fall. Jo, absolut. Jag talar inte om någon fullkomlighet. Men attityden och längtan borde finnas där. Ja. Så det Gud ser. Gud ser till hjärtat, inte till fullkomlig förmåga att alltid liksom handla på. Det är ganska låst i Sverige just nu. Jag rundar av här lite grann. Det är ganska låst i Sverige just nu, tycker jag. Alltså, det händer inte så mycket som säger så att nu kommer vi få se en ny väckelse i det här landet. Vad kommer vi få se Gud göra nu, apropå det här med äkta liv och vad kan vi hoppas på? Vad tänker du? Vad ber du? Vad hoppas du att Gud ska göra i Sverige? Och genom församlingen eller hur han nu gör det? Ge oss lite hopp. Jag tänkte se om jag ser vad jag tror så blir det inte hoppfullt. Nej, men jag tror självklart att Gud har sparat bästa vinet för tiden som vi går in i. Sen tror inte jag det kommer på 1, 2, 3 år. Jag tror att vi kommer att det finns en biblisk princip som vi inte kan undvika. Det är att när vår svaghet kommer till botten, det är då Gud griper in. Och jag tror att allt det som sker i världen nu tvingar oss individuellt och församlingen och hela världen mer och mer i en hjälplöshet. Och när Gud bedömer hjälplösheten vara precis sådan som han vill ha det för att gripa in, då kommer Gud att gripa in. Det passar ganska bra med det andra bibelordet som jag hade för den här kvällen. Det är Paulus som vi kan tycka var väldigt stor och stark, men han säger: min nåd är nog för dig, för min kraft fullkomnas i svaghet. Därför vill jag hellre berömma mig om min svaghet, för att Kristi kraft ska vila över mig. Och det kanske är ett ord för församlingen också, att vi har byggt upp en struktur där vi klarar oss utan Gud, och så får vi hålla på tills vi kommer till botten. Jo. Sen bara säga så här, jag tror inte att vi kan komma in i den svagheten genom, det går inte att komma det på mänskligt sätt. Det är någonting som, det är ett av största mysteriet för mig i livet med Gud. Jag kan inte komma till Gud och säga, nu är jag svag. Han vet när det sker. Mm. Och det är något som jag kan samarbeta, men jag kan inte prestera det. Det går inte. Han låter omständigheter verka och olika saker. Och det enda jag kan göra är att be. Ge mig ett hjärta som gensvarar på rätt sätt. Så att jag inte kapitulerar åt fel håll, så att säga. Utan att jag dras genom min svaghet till honom. Ja. Och jag tror att det är den processen som vi individuellt går. Församlingarna kommer att gå. Och världen kommer att gå igenom mer och mer. Men han kommer att gripa in. Så vi har hopp. Det finns hopp, absolut. Hörde, vi ska gå in i den allra sista fasen för den här sändningen. Och jag skulle vilja be dig, Stojan, att du utifrån det här samtalet som vi har haft, så vi hade kunnat fortsätta hur länge som helst. Och jag hoppas att vi får fler möjligheter till det. Men att du ber en bön för Sverige, för församlingen och utifrån det som du bär med den här boken också. Jag vill bara rekommendera den här boken. När kan vi kunna köpa den här boken? Om 2-3 månader. Ja. Och var köper man den då? Hos mig. Hos dig? Nej, eller här kanske. Nej, jag vet inte. Jag kommer säkert att ge det till olika platser. På något sätt så får man tag på det. Den kommer heta? Livet finns i det äkta. Livet finns i det äkta med Stojan Gajitsi. Gajitsi? Gajitski. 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 Varsågod och be. Ja, men vi ber tillsammans. Vi ber tillsammans. För det här verkligen. Fader i himmelen. Tack att vi dagligen får komma till dig och att vandra med dig, Herre. Tack att du står fast på din plats, Herre, så att säga. Och du backar aldrig. Du är med oss, Herre. Du har lovat att vara med oss. Och du är med oss och vi litar på dig. Du är trofast Gud och utan svek. Herre, nu ber vi för oss själva. Vi ber att du ska hjälpa oss att låta den här svagheten, så att säga, komma mer och mer in i våra liv på ett sätt som
blir orsak till din kraft att bistå oss i vår vandring med dig. Herre, vi ber också för hela ditt folk i vårt land. Vi ber, Herre, att vi ska sluta mer och mer lita på vår skicklighet, på våra program, på våra strukturer och vårt system, och mer låta dig, Herre, vara den du är och ge dig utrymme. Vi ber också för vårt land, Herre, att vi ska uppleva också i Sverige den svagheten som vi egentligen borde erkänna. Men Herre, förlåt att vi har kommit dit där vi känner oss nästan självtillräckliga. Förlåt oss för det och tack att du kommer att hjälpa oss att gå vidare tillsammans med dig. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack Fader. Ja, vi vill bara sända också ut en välsignelse till var och en som följer det här programmet eller som i efterhand lyssnar på det här programmet. Vi bara tackar dig för att du är en levande Gud, en trofast Gud, en Gud som griper in i människors liv. Du, på ditt initiativ så kom du, lät du dig föras in i den här världen för att gripa in på ett sätt som är kött och blod på riktigt. Och det gör du än idag, Herre. Du når människors liv. Jag har fått höra härliga vittnesbörd ikväll om hur du har nått in och förvandlat människors liv. Och det är vad du gör dagligen utöver världen, Herre. Jag tackar dig för de som lyssnar på det här. Om det finns olika saker som människor kämpar med, yes, så bara ber vi om din hjälp in i den situationen, kraft in i, resurser in, beröring in i ande, själ och kropp, Herre. Vi tackar dig för att du är den goda herden som ser till varje del av en människas liv. Och vi bara från den här platsen just nu, över tid och plats och rum, så bara sänder vi ut en välsignelse. Amen. Amen. I ditt namn Jesus, i Jesu namn. Tackar. Och tackar vi dig för att du är trofast. Och det får vara det som rundar av den här kvällen också, att vi har en trofast Gud. Tack så jättemycket Stojan för att vi fick dela de här, det här samtalet. Och vi hoppas att du kommer igen till TV Vision Sverige igen.